Då vill jag hälsa dig varmt välkommen till den här kvällen här med oss på Vision Sverige. Sverige Live. Vi kommer köra 3 timmar här, liveprogram framöver från Stockholm. Och vi har med oss flera intressanta gäster och jag tror att den här kvällen kommer bli väldigt spännande. Så jag hoppas att du kan följa med oss hela kvällen. Vi kommer ha mycket Finn här som är lovsångsledare och låtskrivare som är ja, men mycket uppskattad på flera olika sätt. Bara hans vittnesbörd och hans ofattighet kan få här för oss. Ett par sånger som han har skrivit från sin vandring med Gud och sin livsresa. Sen har vi också Anna-Lena Säpele som kommer också att berätta om hur hon fick möta Jesus och också om hur fortsatte vandringen. Det är ju inte bara ett möte med Jesus, utan vi möter ju Jesus återkommande. Vi får möta honom på olika sätt. Vi får möta hans check och hur han talar till oss i vardagen och hur han leder oss. Så det kommer bli väldigt spännande. Sen kommer vi också ha flera gånger då vi kommer be för böneämnen. Mitt i programmet kommer vi be och sen i slutet av programmet kommer vi be. Så börja redan nu att skicka in dina böneämnen. Om du sitter på Facebook så skriv gärna där redan nu. Du kan också ringa in. Vi ska prata lite mer om det alldeles strax. Hur du kan göra då. Och sen så kan du också skicka mail till oss. Jag ska börja programmet som jag brukar med att läsa ett bibelord. Och det är just det här bibelordet som handlar om att vi ska be och då ska vi få. Och det är från Matteus 7:7. Och där står det så här. Be så ska ni få. Sök så ska ni finna. Bulta så ska dörren öppnas. Till den som ber, han får. Och den som söker, han finner. Och för den som bultar ska dörren öppnas. Och vi har en sån tro på det här på Vision Sverige. Vi har sett många gånger att när vi har tillsammans bett för böneämnen. När vi har bultat på dörren, Gud svara. Så har han svarat. Och vi ser helanden och vi ser frälsning. Och vi ser hur Gud upprättar. Och vi får höra många vittnesbörd. Så att skicka in dina böneämnen så kommer vi stå med dig den här kvällen. Och bara be och bara välsigna dig. Och dela också gärna livesändningen här på Facebook om du sitter där eller om du inte sitter på Facebook nu så kanske du vill logga in ändå och bara dela så att fler får se programmet ikväll. Men nu i början av programmet har vi också en liten speciell dag här. Vi har haft flera inresande gäster från flera ställen i Sverige som sitter i callcenter. Och nu har vi med oss Monica och Rode här i studion. Och då ska ni få berätta varifrån har ni rest in till Stockholm idag? Jag har rest ifrån Göteborg. Ja. Och du, Rode? Jag steg på nattåget igår kväll i Bastuträsk. Ja. Ligger i höjd med Skellefteå. Kom hit i morse. Wow. Vid 8:30. Och det var ju fler också som har varit här idag. Ja. Och berätta, vad är callcenter? Callcenter är vi som sitter i telefon under vardagskvällar. Just för att under den här programtiden kunna ta emot de som vill ha draghjälp i förbönslinan. Då finns vi där och hjälper till och lyfter fram dem på förbön. I förbön. Och det, så kommer det vara ikväll också. Jag brukar sitta i vanliga fall på måndagen. Idag är det ju måndag. Jag kommer ju vara en del av det. Men eftersom vi har träffats här, vi började det här, vi som ingår i callcenter då, som sitter på en kväll i veckan var. Vi började med den här typen i fjol. För kände att vi behövde lära känna varandra och dels få be tillsammans. Känna liksom att vi står enade i den här uppgiften då. Mm. Och så har det nu blivit en tradition. Så vi kommer att fortsätta. Och idag så möts vi här i Stockholm. Mm. Och då kommer Rode högst uppifrån landet. Sen är det från Västerås, från Sandviken. Och så är det jag från Göteborg. Och så är det Carolina som är spindeln i nätet från Norrköping. Härligt. Ska du lyfta fram din mikrofon där lite? Ja. Och Rode, hur länge har du varit med i callcenter? Jag blev inbjuden på höstkanten eller sommaren förra året. Men det dröjde ett tag innan jag kände att jag verkligen fick frid.
över det här uppdraget. För jag ville vara säker på att det här var Guds vilja. Mm. Att jag skulle kunna vara med. Så sedan i oktober i höstas 22. Har jag varit med regelbundet på torsdagar. Och du fick frågan från Monica, va? Jag fick den från Monica, det stämmer, ja. Och vad är er historia tillsammans, om ni berättar lite? Ja, vi råkade gå samma missionsutbildning, en ettårig missionsår på Mariannelunds folkhögskola. Mm. Och när var det? Det var länge 1975. Ja. Mm. Det var ett tag sedan nu. Ja, det var ett tag sedan. Och vi råkade sen komma till samma land i Sydamerika. Som missionärer då? Ja, som missionärer i Bolivia. Mm. Sedan har vi hållit kontakt genom åren. Lite sporadiskt ibland. Man hör att man skulle kunna ha ett helt program med för allt som ni har erfarenheter och hur ni har sett Gud verka genom livet. Och... Ja, det har varit intressant. Och det som gjorde att jag tog kontakt med Rode, det var att jag hade gått och burit. Vi visste att vi behövde förstärkning inom callcenter. Och som jag har lärt känna Rode och som den bönemänniska som hon är och djupet som hon har, så kände jag liksom att jag skulle ringa henne. Det dröjde ett tag innan jag gjorde det, men när jag väl gjorde det och Rode började på att dra ut på det, nej, jag måste få mer tid, tänkte jag, men har jag känt så fel? Men så bara kände jag, nej, det var Gud i det hela. Mm. Och så är det. Ja. Du var tvungen att lyssna in där. Ja, och egentligen det som riktigt blev avgörande för mig, det var ju för att jag började tänka på, jag har ju själv upplevt så enormt mycket genom bönesvar, människor som har bett för mig. Mm. Så jag vet att det fungerar med förbön. Mm. Precis. Mm. Och som sagt, ikväll så kan man ringa in som alla andra kvällar. Ja. Och vill ni berätta för tittarna, hur gör man då? Ja. Om det nu är jag som ska svara på det. Men jag gör väl det. Det brukar finnas ett telefonnummer längst ner på skärmen. Och jag tänker ni har det här också. Och det är på... Det kommer snart där. Då ringer man det telefonnumret. Och då är det en fysisk person som svarar. Och just nu ikväll så börjar Carolina att svara på det. Och då har hon första passet. Och sen så turas vi om. Så att... Under de här 3 timmarna ikväll så kommer det finnas någon som svarar på dina bönämnen och telefonsamtal. Så att gör som du brukar göra. Var frimodig. Ring in om du vill ha draghjälp i förbönslinan. Och du som aldrig har gjort det förut, du ska också göra det. Mm. Känn att vi finns där för att betjäna även dig. Så Gud välsignar dig. Men glöm heller inte, precis som Irene sa, att skriv in era bönämnen eller om ni vill ha... Att ni ska be för er under programmets gång. Så finns den möjligheten också. Och det gör du på kommentarsfältet på Facebook. Mm. Och det kan ju också vara att man kanske har kommit bort från tron. Och man behöver prata med någon. Absolut. Helt enkelt. Och, ja, men det är ju draghjälp i barn också. Men bara prata med någon man känner att man vill Absolut. Komma vidare. På något sätt, så. Och det är ju under tystnadsplikt som vi tar emot de här böneämnena. Mm. Och vi ber... Tro på att Gud hör. Mm. Han svarar på bön. Mm. Ni får ju också ta emot ibland tacksägelseämnen på callcenter. Det händer. Ja, det händer. Ja, vad härligt. Till och med samma kväll kan det hända. Ja. Att i början så får man ett bönämne. Och så just innan det stängs strax före 10:00. Ja. Så ringer man upp och säger. Det skedde verkligen någonting när du bad för mig. Mm. Så härligt. Ja. Vi pratade lite innan här om att det är så härligt också att träffas. Vi olika. Du är också programledare i Göteborg, Monica. Ja. Jättekul och att ni kommer upp här och att man får se er live så här. Och vi är så tacksamma för Vision Sverige, sa vi också. Och alla som lägger ner sin tid och liksom... ja, men både vi som programledare men också för er som tittar. Vi är också så tacksamma till er. Att ni står med på olika sätt och att ni är med i bön och att ni är med i givande och allt detta. Vill du säga någonting om det, Monica, innan vi lämnar över till en sån? Det är ett fantastiskt sätt att kunna få nå ut med evangelium och det är så berikande. Inte bara för oss som är med som programledare eller som är medverkare i programmen, utan vi hör ju också från tittarna, er där ute, att det berör.
Och vi har ju möjligheten att göra detta genom att ni är med och bidrar ekonomiskt. Genom att skänka era gåvor till den här kanalen. Och de möjligheterna har ni ju naturligtvis också ikväll. Absolut. Mm. Och det handlar om är att du ska ge med den känsla och det som du känner. Inte av tvång utan av glädje. Därför att du vill vara med och välsigna programmet eller välsigna kanalen för att du får vara med och ta del av det här budskapet. Och bli välsignad av det. För det kan beröra på många olika plan. Du kan finnas där som känner att du vill ha påfyllning i ditt andliga liv. Du vill ha ett nytt möte med Gud. Eller du kanske vill ha möta Jesus för första gången. Så vi finns där för att vägleda och hjälpa dig i alla de här situationerna. Och du som vill ha förbön, om det nu är eller gäller helande sjukdomar, vad det än är, så du kan få det. Och vi kan alltså vara med och välsigna dig och vara med och be för dig genom att du är med och stöttar den här kanalen. Så Gud välsigna dig att vara med och ge vad du kan också ikväll. Mm. Men stort tack för att ni var med, liten kortis här i början och... Mm. Som sagt så är ni så välkomna att ringa in till Callcenter ikväll så får ni prata med Rode och Carolina och du har sista timmen också. Yes. Så vi kommer att lämna över till en trailer och till en sång och sen kommer vi få in Micke Finn här i studion. I gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya Testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med 1000 stenar i april för 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Ja, då var vi tillbaka här i studion och jag har med mig Micke Finn. Jättekul att du är här. Tack. Och Åsa skulle också vara med, din fru, men hon fick förhinder här på eftermiddagen. Hon får komma en annan gång. Yes. Ja. Vill du berätta lite, vem är du? För att jag tror att en del känner igen dig, men kanske inte alla. Nej. Mm. Jag kommer från Dalarna, från Insjön från början. Hockeyspelare i Leksand. Men... I tonåren så blev jag frälst. Fortsatte såklart med hockey. Men vid ett tillfälle vid 17-18 års ålder där så fick jag flera infektioner som aldrig gav sig. Så jag fick sluta och idrotta. Mm. Och var väldigt deppad över det. Men då just i den situationen så... frågade om jag ville börja spela elbas i ett band i kyrkan. Och tänkte jag att det ska bli kul. Och då började väl liksom mitt musikengagemang i kyrkan på riktigt. Sådär. Och det, ja. Alltså jag har inte kommit i kontakt med kyrkan på något sätt. Jag kom inte från något kristet hem och sådär. Men jag blev... jag är från en liten ort och scoutverksamheten är väldigt stor där. Och det var liksom i kyrkan som den utgick ifrån. Så, där. Så att jag fick kompisar. Och jag kom på den första andakten som de hade då. Så, och de pratade om Jesus. Så kände jag direkt att det här är någonting liksom
något speciellt. Mm. Jag förstod inget mer än att bara, det var en känsla som väcktes i mitt hjärta. Att det här vill jag ha. Liksom. Mm. Mm. Kände Guds närvaro? Ja, precis. Mm. Hur gammal var du då? Ja, då var jag nog kanske 10. Mm. Ja, 8, 9, 10. Jag hade förvisso gått på söndagsskolan lite grann. Mm. Och så där innan. Och min farmor hade läst söndagsskolberättelser liksom för mig. Så. Men ja, det var väl när jag fick liksom kontakt med, inte bara fick höra om Jesus utan också fick kontakt med kyrkan så där, som jag kände att det här är någonting liksom speciellt. Det är inte bara, det är inte bara någonting, utan det är det. Ja. Det finns en person som heter Jesus. Mm, precis. Ja. Ja, nej men så var det. Och jag hade väl, alltså att jag skulle hålla på med musik och musik för Gud och skriva sånger och lovsånger och sådär. Det var liksom inget som jag tänkte på. Mm. Utan till en början så, efter jag hade blivit kristen och fick sluta med liksom min idrott så där som jag ägnade mycket tid åt och började spela i det här bandet, så kände jag ganska snabbt att jag vill försöka sätta ord på, liksom, på min Guds tro. Mm. Så då började jag ganska tidigt ändå, alltså tidigt för att, alltså tidigt i den här processen då, för att börja skriva. Och jag kände att jag ville, men jag kände inte att jag kunde. Jag kände att jag inte kunde. Mm. Jag har liksom inte haft någon slags, jag läste aldrig böcker, jag har inte haft någon speciell fallenhet för just liksom, ord. Sådär. Men jag kände på något sätt när jag började med det att det här är någonting som jag vill eller som jag kanske ska göra. All. Ja, det var en sån här maning som kom inom mig. Och då var du 17-18 där, eller? Ja, precis. Mm. Vad, du sa att du hade någon upplevelse också där med Jesus. Mm. Kan du berätta lite, vad var det för upplevelse? Ja, men det var liksom några år senare. För att jag var en, ja, vad ska man säga? Jag var kristen på pappret. Mm. Men ville ändå liksom få ut det mesta av livet på mitt sätt ändå. Och sen under den där perioden har jag också slitit med liksom mycket infektioner och liksom skit och trötthet och mycket oro också. Mm. Så jag hade liksom så här mina duster med Gud. Mycket, varför kan jag inte känna din närvaro? Utan varför kan jag bara liksom, ja, varför är du inte närvarande i mitt liv? Fast han såklart var det. Så jag jobbade, det var nästan som ett jobb för mig att försöka förstå Gud. Med huvudet liksom. Med huvudet. Ja. Men jag förstod inte att jag behövde liksom lämna mitt liv till honom helt och hållet. Så du började liksom höra om Gud på scouterna. Mm. Och så fortsatte du. Och sen när du fick skador så började du spela i kyrkan. Och det var så du liksom fick höra talas ännu mer om Jesus. Och så försökte du få in det. Liksom. Ja, precis. Och jag blev frälst och jag blev döpt liksom i 15 års ålder. Så att jag liksom, jag menar, det här var det jag ville. Mm. Men sen, liksom de i min så här, tonårsgrupp och andra, de berättar ju liksom det här med upplevelsen, hur det känns att möta Jesus. Liksom. Mm. Och det, jag tänkte hela tiden, varför känner jag inte det? Mm. Utan jag vet att det här är rätt, men jag kände inte det i mitt hjärta. Och då försökte jag liksom, ja men jag ska gå en bibelskola, för det måste ju vara rätt, för då kommer jag känna. Mm. Och då gjorde jag det, jag flyttade till Stockholm och gick Brommaskolan som den hette då. Det var en musiklinje som fanns där. Men fortfarande var jag liksom den här i någon slags process i hjärnan att jag ska liksom ändå figure out everything by myself. Mm. Så att jag vågar liksom inte lita på Gud. Mm.
Det var som en prestation mer att jag ska liksom fixa precis. Det här så att jag blir kristen nog. Och, så, och också att ja, men om jag gör det här för dig Gud, då kommer jag ju uppleva dig. Det var fortfarande någon slags prestation mot prestation. Mm. Så jag fick liksom lite så här, mer kött på benen, men ändå inte en sån här upplevelse av liksom Guds frid och hans kärlek. Som jag är övertygad om att varje kristen är... ska få känna. Mm. Och sen började jag jobba i kyrka för att just av anledningen också att ja, men om jag gör det för dig, då kommer jag att känna det här. Mm. Det var samma, jag gick på samma nit där också. Och under den här perioden så hade jag fortfarande en lång och jobbig process med liksom min kropp och med min fysik. Jag hade liksom jättemycket problem med min mage och jag gick ner i vikt massa. Så att det liksom kulminerade vid att jag bodde i Gävle vid den tiden. Och då var jag väl 20 år. Mm. Och jag hade gått ner 10 kilo så att jag vägde 52 kilo. Mm. Och jag klarade liksom inte av att bo själv. Mm. Så att jag fick liksom flytta hem till mina föräldrar igen. Och jag kände det som ett nederlag, liksom, att jag, jag har blivit kristen och jag liksom ska på något sätt förstå vem du är, Gud. Och jag har gjort det här för dig och det här för dig, men varför möter du aldrig mig? Det var liksom mitt ständiga argument. Och varför mår jag så här på insidan? Mm. Men sen var det en midsommar som jag hade fått frågan och sjunga på en sommar, ja men midsommarkonsert då. Mm. I kyrkadalarna och jag kände att det här orkar jag inte. Jag klarar inte av att göra det här för att jag mår så dåligt. Mm. Men då kom liksom den här, det var som att Guds röst började liksom tala i mitt hjärta att liksom, det är dags för dig att ge ditt hjärta till mig oavsett vad som händer i ditt liv. Mm. Bara ge upp liksom. Va? Bara ge upp. Ja, bara ge upp. Ja. Det är liksom inte oavsett liksom, om jag kommer att må bra eller vad som kommer att hända. Det handlar inte om prestation, det handlar inte om utan det handlar bara om att ge upp helt enkelt. Mm. Och det tog många år för mig att upptäcka det, vad trons kärna egentligen är. Mm. Så jag var väl en svår nöt att knäcka. Men då i alla fall, då bara sa jag liksom den här bönen att okej, Herre, jag ger upp, ta mitt liv. Mm. Och en timme senare skulle jag sjunga den där sången. Och efter jag hade sjungit den sången så var det faktiskt en person som bara hade bara kommit till kyrkan där. Som jag inte vet vem det var och sådär. Jag kommer inte ihåg vad han hette, men han bara sa att jag tror att liksom Herren har ett ord till dig. Och då, liksom, då brast allting och för första gången fick jag liksom erfara Guds kärlek och frid. Ja. Och också liksom en förståelse om i hjärtat vem Herren är och hur god han är. Mm. Och det var där först som lovsången började liksom ta plats i mitt hjärta och en tacksamhet började växa liksom. Mm. Och sen har ju du fortsatt med lovsång hela tiden. Ja. Sen dess. Det går inte att få bort mig. Nej. Nej. Och skrivit många sånger. Också tillsammans med din fru. Ja. En av mina favoriter. Är Allt som du har sagt. Som jag tror många känner igen. Mm. Och jag vet att du hade en sång som beskrev lite den här mötet med Gud. Eller? Ja, precis. Ja. Vill du? Ska jag sjunga den? Absolut. Ja. Den är förberett här. Ja. Men den är relativt ny, men den är ändå liksom som en tillbakablick på just det här tillfället som jag fick erfara Guds kärlek på ett nytt sätt. Mm. Den heter Oändlig nåd. Jag kommer aldrig glömma den där dagen när jag trodde allting var förbi.
kommer aldrig glömma de där orden som du sa. Jag är din, det kommer alltid så förbli. Jag tänkte att jag bränt mina broar, att inte alls mitt liv har något mer. Jag trodde att mitt mörker var för stort för dig att ta. Men du kom hit, du böjde dig ner. Oändlig nåd mig Herren gav, och än idag mig er. Jag kommit hem, jag vilsen var blind, men nu jag ser. Jag kommer vara dig för evigt tacksam, inte att beskriva mig bort. När natten var som mörkast kom ditt ljus så underbart. Jag blev fri och levande jord. Oändlig nåd mig Herren gav, och än idag mig ger. Jag vilsen var blind, men nu jag ser. Hans nåd är för dig och mig. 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 Mig och dig, dig och mig. Hans nåd är för alla. Oändlig nåd mig Herren gav, och än idag mig er. Jag har kommit hem, jag vilsen var blind, men nu jag ser. Fint. Jag tänker det alltid när du och Åsa leder lovsång, så det är så äkta på något sätt och det berör. Och jag tror att det är just det som berör också, att det finns den här äktheten, och jag tänker att det går ju tillbaka till det här mötet med Gud. Ja, det gör det. Och jag har hela tiden på något sätt fått komma tillbaka till liksom det här att det kristna livet, både liksom som liv generellt, men också i att liksom tjäna Gud, inte handlar om prestation liksom, utan handlar om relation. Mm. Och ja, det är väldigt lätt att hamna i prestationsdiket. Mm. Och liksom brist på, vad ska man säga, om det finns en brist på, om det finns ett uppmärksamhetsbehov i mig som inte blir fyllt av Gud själv, då kommer den här prestationen i att jag måste göra någonting för att liksom, för att det där ska kunna ske i mitt hjärta. Mm. Men det leder liksom ingen bra väg. Nej. Och jag vet också att du har ju gått igenom en del dalar och höjder liksom, i livet. Och du har ju säkert stått på många stora scener och varit på stora konferenser. Och du har ju varit lärare. Du är lärare nu också. Men på
musikskolor och även liksom utrusta den nya generationen också i lovsång och så här. Mm. Men sen har det också funnits perioder som har varit tyngre i ditt liv. Ja. Som Gud har fört dig igenom. Ja. Vill du berätta lite om lärdomarna där? Liksom? Ja, det har liksom varit flera dalar i mitt liv. Och när jag har kommit ur en så har jag liksom tänkt... När jag har kommit ur en dal så har jag tänkt att... först så kom en tacksamhet till Gud. Men efter ett tag så har jag liksom, du vet, tänkt att ja, men jag är nog stark eller jag klarar det själv ändå. Och så kan man liksom börja köra på. Och kanske inte heller, jag tror att för mig har i alla fall de här dalarna inneburit att jag har fått lov att göra upp med saker i mitt förflutna. Som jag inte liksom kanske har släppt på eller som jag inte har liksom kanske sett tidigare. Sådär. Mm. Och så Gud har använt de perioderna i det. Mm. Men nu senast för, ja nu är det nästan 5 år sedan som jag gick in i liksom min största livskris. Så. Mm. Då jag var övertygad om att jag hade bara några dagar kvar att leva just känslomässigt. Mm. Och jag fick liksom åka skytteltrafik in till psykakuten och försöka få hjälp. För att jag fysiskt och psykiskt så bara tappar jag fotfästet helt. Mm. Är det depression? Ja, depression och utmattning och så. Mm. Men med ett konstant ångestpåslag. Eller ett panikångestpåslag som var 24/7. Ja. Så jag trodde liksom inte att man kunde ha ångest hela tiden. Men det kan man. Mm. Så det hade jag. Och i den perioden så... precis i början så fick jag jättemycket liksom ord från olika personer som jag inte alls känner eller vet någonting av. Mm. Och liksom säger, du kommer att komma in i någon storm, men var inte rädd, Herren är i stormen och sådär. Mm. Och jag bara viftar bort det där, vadå för storm liksom? För du mådde bra innan, liksom. Precis, det var inga problem alls. Nej, ja. Precis. Så jag tänkte att ja, de har nog tagit fel på person. Ja. Så. Men det har ju hjälpt mig när jag väl kom in i det och se liksom att okej, det är inte Gud som vill det här, men ja, han tillåter det. Och, men jag kan säga att det har verkligen inte varit lätt. Mm. Jag tänkte på det här vi pratade om callcenter innan, att det har verkligen hjälpt mig under den här perioden. Mm. Jag vet inte hur många samtal jag har ringt, bara, så här, bara be för mig. Mm. Jag kommer liksom inte ur det här. Mm. Så. Så vad vill du säga? Jag tror säkert att det finns tittare som känner igen sig just det här, kanske panikångest, ångest, ja, depression. Vad skulle du vilja säga till dem? Nej, men det finns ju något tabubelagt tycker jag inom psykisk ohälsa, att det liksom inte är okej att ta medicin för det. Men för mig har det varit liksom en tydlig hjälp att komma ur det. Mm. Tillsammans med förbön, tillsammans med relationer, tillsammans med att få tala med människor och bena ut saker. Mm, mm. Liksom vi skapar ju liksom tankemönster som ofta inte är hjälpliga. Mm. Men de kan vi inte reda ut själva. Mm. Det behöver vi Guds hjälp, men vi behöver också profession och människors hjälp i att reda ut och se vad som är vad. Precis. Så själavård och ibland psykolog. Ja, verkligen. Och det har liksom hjälpt mig att bena ut och förstå. Mm. Och också alltså att ta medicin har också hjälpt mig att kunna bearbeta saker. Liksom. Att vara ett skick då man liksom kan bearbeta saker. Men, och jag tror nu att det här är liksom... det här har gjort mig, vad ska man säga, det har gett mig en större acceptans och vila och att vara liksom på något sätt snäll mot mig själv och att våga bara, ja men tidigare så var det som någon slags motor som satte i mig liksom att
jag måste på något sätt springa fast jag inte behöver. Jag vet inte, jag kan inte förklara det på något annat sätt. Något driv eller liksom en stress eller en oro, någonting som liksom finns där. Och på något sätt, ja, det kan ju vara att man inte vågar facea känslor som kommer upp eller som man inte hanterat. Och så kan, har det nog varit i mitt liv. Och det känns som att Gud har gjort en stor sanering på det området nu. Jag tror att det är jättevanligt. Jag tänker i den här stressen som vi har hela tiden. Och med våra telefoner och tv-apparater och allting. Att det är så lätt att man fyller hela sin tid med det. Så att man inte, som du säger, möter sig själv någon gång. Utan man bara trycker ner känslor eller saker som har hänt en. Så att man liksom aldrig bearbetar. Och det kan också leda till att man inte mår så bra till slut. Ja, jo, det kan ju göra det. Och det är inte så, alltså, på något sätt, vi har liksom checkpoints för att besikta bilen varje år. Och sådär liksom. Men vi glömmer det med oss själva. Så även fast man kanske har gått igenom en svår period, kommit ur den. Då tänker man att ja, men det kommer aldrig mer att hända. Och så kanske det blir business as usual. Och så liksom är man där. Så det är därför som det är, det är så viktigt med den här regelbundna liksom. Och istället för att ställa frågan, Gud, var är du? Det var en god vän till mig som liksom sa, ja, men ändra på det. Fråga istället, Gud, Herre, var är jag? Ja, det är så mycket bättre, för Gud är ju här. Men var är jag? Om man börjar liksom ställa sig den frågan mer, ja, men då tror jag att vi lättare kan få svar. För Herren är ju här. Liksom. Man kan ju inte säga att jag, liksom, ja, men jag är ju här. Liksom. Så att, och det har också hjälpt mig. Och acceptera liksom att ja, man accepterar också att man är den man är med sina bra och dåliga sidor. Och på något sätt se att jag kan försöka, jag kan tjäna Gud och vara liksom en människa utifrån den jag är. Och i mina svagheter så blir Gud stark. Ja, det kommer han igenom ännu mer. Ja. Och jag tänkte för några dagar sedan på det här, bara meditera lite över med här, att vara svag och sådär. Ska jag se om jag kommer på vad jag ska säga. Jo, men alltså brokenness feeds the spirit, alltså brutenhet ger liksom näring åt den helige ande. Att inte vara rädd för att vara svag och inte vara rädd för att känna för mycket ibland och inte vara rädd att inte orka, utan ibland se det som en tillgång. Och ibland så säger vi så här att ja, vi tjänar Herren trots att vi är de vi är. Men man kanske ska säga att ja, eller Herren kan använda oss trots att vi är de vi är. Men vi kanske istället skulle säga Herre kan använda oss på grund eller tack vare att vi är de vi är, ofullkomliga. För det är då som han kan bli stor i oss. Det går liksom inte att fylla vatten i ett fullt glas, utan det är liksom när vi är tomma som han kan komma med sitt livgivande och friska vatten. Och när du gick igenom de här, liksom, nu speciellt den sista perioden, hur märkte du liksom att Gud var närvarande? Och de första två åren märkte jag det överhuvudtaget inte. Nej. För då var känslorna så starka. Mm. Men utan då fick jag på något sätt fysiskt bara förnimma att jag sitter i en båt och Herren är masten och jag kan liksom hålla mig i masten. Och sådär. Och då var det på något sätt att jag fick uthärda det. Och det kände jag liksom ingenting. Men jag visste att Herren var med. För jag vet att han aldrig lämnar. Och så. Men sen så blev det som att det blev liksom en spricka. Där ljuset kan liksom komma in. Och så fick jag ta det från där. Liksom ett litet steg. Kanske ett litet bakslag. Och sen ett till steg och ett till steg. Kanske ett litet bakslag och sådär. Och så har liksom mitt liv sett ut nu då sen. Alltså de tre senaste åren. Och där jag är idag. Det går inte att föreställa sig. Om jag tittar tillbaka då. På hur det har gått. Men jag måste vara jättevarsam med min ork och energi. Och med mitt fokus och sådär. Och det tror jag
viktigt att vi alla lär oss liksom, att göra det vi ska göra. Ja. Och lämna det andra. Ja, det är svårt. Ja, precis. Och sen om man är, jag är liksom en sån här, om en, jag har många idéer. Så det är lätt liksom att man vill göra mycket, men ändå på något sätt där kunna acceptera att ja, men det här är vad som är möjligt just nu. Och se att tänk vad bra liksom. Så att tacksamheten kan växa istället. Tacksamhet till det lilla liksom. Att det lilla blir liksom det stora också. Det blir något vackert och man kan liksom vara mera i stunden så att säga. Stort tack för att du delar med dig av det här. Jag tror att det kan vara till hjälp för många. Tack. Många kan känna igen sig. Vi ska ta en sång och så kommer vi komma tillbaka sen till studion. Ja, då var vi tillbaka här. Och vi sitter och pratar med Micke Finn. Och han har berättat om att Jesus är trofast genom livets alla upp- och nedgångar. Och jag tänker vi ska prata lite också om allt som vi har fått sett, eller ni har fått sett, Gud liksom verka i olika sammanhang och på olika sätt. Så. Till exempel så, jag vet inte hur länge sedan det är nu, men Vinjardrörelsen vet jag att ni var en central del i och ledde lovsång när den helige ande kom. Var det på 90-talet eller? Ja, det var på 90-talet som jag blev med i, eller jag först innan jag träffade min fru då, var med i Stockholm Vinjard här då. Och kanske ett år efter vi var med och varit med i församlingen, så ett och ett halvt år kanske, så fick vi nya lokaler, en bilhall ganska nära här i Sundbyberg. Och några veckor efter det så kom liksom den här Toronto-välsignelsen liksom till Sverige. Och ja, det blev som nedslag. En outpouring place där i bilhallen. Och då var vi där och ledde lovsång och var med i församlingen. Det var en härlig tid, tycker jag. Var det mycket möten? Var det liksom möte varje kväll? Ja, det var möten varje kväll. Så, ja. Och vad fick man se för frukt av det? Liksom, människors liv blev... Ja, men jag tycker det är svårt att prata om vad får man se för frukt. För det vet man ju inte. Liksom, vad, för mig så var det ju på något, för min del, frukten, det var ju liksom just att man kan få känna Guds godhet. Man kan få känna Guds kärlek. Man kan få känna Guds nåd. Man kan få känna Guds storhet. Och det är klart att vi inte ska bygga våra liv på känslor. Men Herren vill att vi ska känna saker. Han är liksom, annars är vi skapade som robotar. Han har skapat oss. Det blir såklart konstigt. Mm. Och vi kan aldrig... om vi pratar om liksom Guds närvaro, så, eller Guds utgjutande närvaro, för att han är ju liksom närvarande i sin skapelse och liksom i oss genom sin ande. Så. Men den här utgjutande närvaron, det är ju aldrig någonting som vi kan beställa eller vi kan liksom prestera. Men det är ju någonting som vi alltid kan förvänta oss. Vi ska ha förväntningar på Herren. Men det är på honom vi ska ha förväntningar, inte på själva liksom... Inte på lovsången eller på talaren. Eller på liksom någonting som ska hända, utan det är på honom. Men det är väldigt viktigt. Alltså jag tror att det är lätt att stirra sig som har för sin förväntan på andra saker. Ja. Jag ska se det här, jag ska känna det här eller något sånt. Precis. Istället för att ha fokuset på Jesus, att det är han som är skatten. Ja. Eller hur? Ja, och så är det. Och ju mer liksom vi kan ändå landa i det, så då blir ju inte vår kristna vandring liksom så där känslostyrd eller byggt på att ja, men Herren är inte med för jag känner ingenting. Liksom, så där. Men sen är det liksom en... Jag är övertygad om att han alltid möter sina barn. Så, han är en god fader och ger goda gåvor. Men jag tyckte att det var, jag är glad över att det var en, liksom att jag fick vara med i den förnyelsevågen så att säga. Jag fick uppleva mycket
Och det är ju ingenting som har ju ingenting med någon människa att göra. Liksom. Jag kommer ihåg att jag hade flera konserter i kyrkor runt om i landet. Och liksom, ja, liksom det bara började, folk började gråta eller började skratta eller började möta Herren liksom, utan att någonting har skett. Liksom. Mm. Och det bara ger oss en påminnelse om att det handlar inte om oss eller vad vi gör, utan det handlar om Herren. Och vad han vill. Och, ja. Mm. Och att han, ja. Och ibland så ser en våg ut på ett sätt och ibland ser en våg ut på ett annat sätt. Mm. Men man kan ju aldrig bygga sitt liv på något sätt gamla segrar. Vi kan ju tänka, jag menar, vi ser i Saltaren till exempel, så ser vi på något sätt att tacka Herre för han är god, hans nåd vara evinnerligen och glöm inte allt gott han har gjort och sådär. Mm. Så på det sättet så kan vi påminna oss om. Men vi kan inte leva på något sätt gammal mat, utan Herrens liv är ju en färskvara. Mm. Och det är ju på något sätt här och nu som vi tillsammans är inför dig, Herre. Mm. Och det som sker framöver kan ju alltid se på ett annat, kan se ut på helt andra sätt. Så det är viktigt att man inte blir att man inte blir nostalgisk, men vi kan vara tacksamma. Mm. Mm. Precis. Och du har rest mycket under vissa perioder. Ja, du menar... Stråsång, ja, precis. Mm. Och nu, de senaste åren vet jag också att du och Bosse Hjärpehag har haft folkhögskola både i Norrland först. Mm. Var det Dalkarså? Ja, Dalkarså utanför Umeå. Några år där. Mm. Och nu Sankt Klara i Stockholm är du också en del av. Ja, precis. Jag har varit med så mycket jag orkat. Så. Mm. Men det har känts väldigt... otroligt stimulerande och få ha en skola som, ja men en, vad ska man säga, en lovsångsskola som inte är kanske ett litet spår i en bibelskola och sådär, utan vi får på något sätt. Det är hela skolan. Det är hela skolan som är det. Men jag menar, det är ju. Berätta lite om, vad är det de får liksom få med sig? Ja, vi pratar ju inte om teknik och stil. Nej. Överhuvudtaget. Mm. Utan det är liksom. På ett sätt är liksom en lärjungaskola kan man ju säga. Mm. Och vi pratar jättemycket om att man leder utifrån den man är. Liksom. Mm. Det Herren gör i våra hjärtan är liksom på ett sätt unikt i oss var och en. Sen finns det ju saker som liksom vi kan lära oss av. Mm. Men det är ju en stor mått av... såklart av gemensam tillbedjan, men stor mått av att studera Guds ord. Det är en stor mått av hur vi skriver sånger tillsammans. Mm. Men när det gäller lovsångsledningen så pratar vi mycket om andeledd lovsång. Och vad är det liksom? Och hur kan man definiera det? Liksom? Och vad är det då? På några nu ska jag säga att det är vad det är. Jag vet. Nej, men det är ju ingenting egentligen som på något sätt man kan veta. Men jag försöker tänka så här när jag leder lovsång. Att jag ska inte få någonting att hända på ett sätt. Utan jag gör mig tillgänglig och ställer mig i det som på något sätt har pågått. Och kommer att pågå i framtiden. Mm. Så. Mm. Och då blir jag lite mer ödmjuk för liksom att jag ska inte liksom komma här, eller jag ska komma här och försöka göra någonting, utan jag får liksom vara med i den tillbedjan som sker kring Herrens tron hela tiden. Mm. Och den tillbedjan är liksom inte kopplat till 35 minuter i gudstjänsten liksom, utan den sker hela tiden. Mm. Och när som helst så kan vi liksom ställa oss i det flödet så att säga. Mm. Men sen är det ju, jag menar, finns ju såklart många praktiska saker. Liksom att vi är, som lovsångsledare är vi tjänare och vi vill att, jag menar, min bön när jag leder lovsång är ju att så många människor som möjligt ska förlora sitt fokus på sig själva och bli upptagna av Herren. Mm. Och att liksom församlingen på något sätt äger lovsången och
det vackra i att se att de blir upptagna av Herren själv i det. Det vackraste man kan se tycker jag i en församling. Mm. När man samlas till gudstjänstfirande. Så. Mm. Ja, det finns så mycket att säga om lovsång och lovsångstjänst. Men det är så viktigt också att Gud får resa upp den i vårt land. Mm. Så stort tack till dig och till Bosse att ni har gjort det här. Och liksom är föredömen och ger ut av vad ni har. Mm. Det är mycket till nästa generation. Det är mycket yngre, men det är inte bara yngre. Nej. Det är liksom blandat. Jo, men det är blandat. Mm. Jo, jag tänker det är viktigt för oss var och en att man på något sätt är trogen sin kallelse och sådär. Den kan ju se olika ut i olika tider. Mm. Men att man ändå är liksom trogen i där Herren har ställt mig. Sådär. Mm. Mm. Varken mer eller mindre. Inte försöka vara bättre eller någon retuscherad bild av sig själv eller det Herren är. Mm. Och inte försöka herre, ja, men på något sätt att utifrån den mått tro man har fått och den nåd man har fått av Herren. Mm. Och så kan det liksom förmeras och förändras. Men att inte ge upp, det tror jag är det viktigaste. Mm. Att fortsätta. Ja, att fortsätta. Mm. Ja. Varje troende egentligen. Exakt så. För vi alla har ju en tjänst. Verkligen, ja. Verkligen. Att det inte bara lovsångsledarna som... Verkligen inte. Mm-hmm. Verkligen inte. Vill du säga något om det? Varje troendes liksom... Nej, men det är ju, vi är ju ett allmänt prästadöme liksom. Mm. Och vi gör ju tjänst inför Gud. Och det handlar ju inte om... Det handlar ju varken om scener eller positioner. Mm. Utan det handlar om vårat hjärta som ska vara lätt. Vad ska man säga? Lätt. Krossat för Herren. Mm. Jag hade en dröm som jag vet inte hur många gånger jag har delat den. Men det här var kanske 20 år sedan jag hade den drömmen. Och det var en kvinna som bar en brosch på sig här vid hjärtat. Och den där broschen var, liksom symboliserade den hon var, eller det hon har uppnått i livet. Hon liksom gick och visade den och var ganska stolt och nöjd av det. Av den, men så föll den i backen och krossades. Mm. Och hon blev helt förtvivlad. Som att hela hennes liv har förstörts. Mm. Men samtidigt som den här krossen skedde så såg hon att det var någonting som låg där. Och det var liksom en pärla. Och den där broschen var egentligen ingen brosch utan det var mer ett hölje bara. Och för mig så blev det så tydligt liksom att det är det som Herren vill åt i våra hjärtan. Mm. Och det är så lätt att vi begraver det eller att vi täcker över det. Vi kanske inte tycker att det är fint nog de vi är eller det vi har. Mm. Och så adderar vi saker som vi kanske inte ska ha. Men förr eller senare så behöver det här skalet krossas så att pärlan kommer fram. Och det är behagligt för Herren. Ja. Och det är det som är att tillbe honom i ande och sanning. Mm. Ja. Jag vet att du har en till sång som du hade tänkt. Ja, om vi hinner. Det hinner vi. Ja. Berätta lite om den. Vad heter den? Ja, den heter Tills mitt hjärta slutar slå. Den handlar lite om just den här att livet kan ha uppgångar och nedgångar. Vi kan möta olika saker. Men att i allt så vill... Ja, när jag skriver den här sången så känner jag att jag vill ge liksom de goda dagarna och de jobbiga dagarna till Herren. Och jag vill leva för honom. Och jag vet att liksom, det finns inget bättre än att lägga sin framtid i Herrens händer. Mm. Ska vi se om jag kommer ihåg den. Här står jag nu mitt i livet och ser mig tillbaka. Jag tänker på det jag försakat, för vägar som ändå gick fel. Så många frågor finns kvar, men ett vet jag säkert. En framtid med dig gör mig hel.
kommer att gå med dig. Hela livet vill jag leva med dig. Genom natt innan gryningen kommer, genom dagar när ljuset är här. Jag kommer att gå med dig. Hela vägen vill jag vandra med dig. Och din kärlek gör ingen besviken. Den ger både mening och mål. Jag är din tills mitt hjärta slutar slå. Jag vill förloras i dig, du som möter min längtan. Jag vet inte vad som mig väntar, eller ens om imorgon blir min. I en förvirrande värld, ett vet jag säkert. Den väg jag vill gå, den är din. Jag kommer att gå med dig. Hela vägen vill jag vandra med dig. Genom natt innan gryningen kommer, genom dagar när ljuset är här. Jag kommer att gå med dig. Hela livet vill jag leva med dig. Och din kärlek gör ingen besviken. Den ger både mening och mål. Jag är din tills mitt hjärta slutar slå. Jag är din tills mitt hjärta slutar slå. Jag är din tills mitt hjärta slutar slå. Amen. Jag tänker att vi går in en stund i bön, tänker jag. För alla er som har skickat in bönämnen redan nu. Och kände fri mycket också om du får något ord eller sådär till någon. Ja, Jesus, vi bara tackar dig för att du är här. Och att vi får bara lämna hela våra liv till dig, som mycket har pratat om här också. Att det fanns en period då han fortfarande ville hålla fast lite och förstå med sinnet liksom allting. Men när han släppte taget till dig, Jesus, så kom du med din stora kärlek och bara omslöt honom, och att han fick möta dig också med sina känslor, Gud. Och det kanske sitter också människor där som känner igen sig i det, att de har försökt på så många olika sätt, de har försökt att prestera. Du kanske känner igen dig i Mickes berättelse. Men Jesus, jag bara tackar dig för var och en som tittar just nu. Att du bara smälter det som är fruset, att du smälter det som behöver smältas i varje hjärta, Gud. Att du kommer med din kärlek just nu. Att du kommer med din kraft. Att du kommer med din frid och ditt liv, Gud. Vi bara förlöser det just nu. Tackar dig för din närvaro, Gud. Din starka närvaro. Tack för att du alltid är närvarande. Men jag bara ber att bara som sitter och tittar just nu ska få känna din omslutande närvaro där de sitter just nu i sina hem. Jesus, vi tackar dig för att din närvaro och din kärlek och din nåd bryter mörker och ensamhet och bitterhet. Och kan gå igenom vad som helst av murar som har satts upp av oss själva eller av som situationer har skapat här. Tack för att du är en god Gud, en god far.
Tack för att Jesus, att du har burit allting av skuld, av skam, av fördömelse, av mörker på dig, på dina skuldror, Herre. För att vi skulle få frid, att vi skulle få liv, att vi skulle få hopp, att vi skulle också få erfara och känna din glädje och din kärlek. Jag tackar för varje hjärta som öppnar sig på nytt eller för första gången till dig. Så kommer du in med ditt liv där. Det har ingenting att göra med prestation, utan bara genom att att vi ger upp och säger: Herre, kom, ta plats. Ja, Jesus, jag tackar dig för att vi får bara lyfta upp Gunilla just nu. Som känner att hon har varit i samma storm i snart 9 år. Jag tackar dig för att du ser hennes situation, Gud. Du ser exakt vad som har hänt, du ser allting. Men jag tackar dig för att i den här stormen så kommer du på vattnet, Jesus. Du kommer gående på vattnet. Och du säger: kom till mig och ta min hand. Jag tackar dig för att du bara lyfter Gunilla just nu. Du lyfter henne, Jesus. Ora lasikere mendela mashiriria. Ora lasia, tack för att du omsluter henne med din starka kärlek just nu, Gud. Ira lasandela mashiriria lamandia. Tack för att du är en Gud som kan göra allting nytt. Att du kan förändra varje omständighet, Gud. Att du kan göra det omöjliga möjligt. Så vi bara talar in nya möjligheter i Gunillas liv. Jag bara tackar dig för att du ska vända hennes omständigheter. Jag tackar dig för att du ska stilla den här stormen som pågår, Jesus. Du ska stilla, jag bara talar in frid, Gunilla, i dina omständigheter, i ditt liv just nu, i ditt sinne, i dina tankar just nu. Att all oro får lägga sig, att all fruktan får gå. Jag bara talar till all rädsla att släppa sitt grepp i ditt liv just nu. I Jesu namn. Jag tackar dig för att varje relation runt Gunilla ska bara vändas. Jag tackar dig, Jesus, för att du bara kommer just nu och bara välsignar relationerna runt omkring dig. Om det är med dina barn eller vad det är. Du vet, Jesus. Jag tackar dig för att vi får välsigna Gunilla. Tack Jesus. Jag tror att det finns någon som ser på programmet som ser och som känner att man är en dålig pappa. Eller om det är flera. Jag tror att Herren bara vill säga till dig att, eller vill uppmuntra dig att du är en bra far. Du är en bra far. Och se inte på dig själv som ett misslyckande. Utan kom till mig och ta emot min nåd på nytt. Jag ska lära dig och undervisa dig om den väg du ska vandra. Tack Jesus. Jag vill också be för om det finns personer som lever och upplever ångest och panikångest som du också fick gå igenom där. Vill du bara be för personer med samma erfarenheter? Jesus, jag tackar dig, Jesus. Jag tackar dig för att du har skapat oss inifrån och ut, Herre. Du har skapat oss med sinne och med hjärta och med alla organ, Herre Jesus. Och den obalans som kan bli av många olika faktorer, Jesus. Det är du förmögen att skapa ordning och reda i, Herre Jesus. Ibland kan det gå liksom snabbt och enkelt och ibland så kan det ta tid. Men det betyder inte att du inte kan råda över det här. Utan det är bara att du behöver göra det som liksom en dominobricka. Att du behöver på något sätt, man behöver gå i rätt ordning
Herre. Du vill göra ett helt, ett fullständigt verk. Och det, liksom, ja, det bara ska gå liksom i rätt ordning, för du vill göra ett fullständigt verk. Herre. Jag ber för varje person som lever i ångestproblematik, Herre, och som har kämpat med det länge. Jag ber om en ny vår för de personerna. De kan se dig, Herre. De kan se, de kan liksom få vända sin blick eller lyfta sin blick. Och det behöver inte vara någon prestation i det, utan mer bara en slags riktning, en liten kursändring, Herre. Och helt plötsligt kan de se ljuset, Herre. Även om det bara är en liten svag strimma ljus, Herre Jesus. Att hålla fast vid det. Att hålla fast vid det goda. Även fast det ser litet ut. Men att ha blicken fäst på det goda, på det ljusa, på det Jesus. Och gå den liksom där ljuset lyser, så att säga. Och vetskapen om att det liksom finns ett nytt ljus och det finns ett nytt, alltså ett förnyat hopp där framme. Och våga lita på dig på nytt, Herre. Att du tar dem ur dalen. Det finns inget som är beständigt förutom du, Herre. Så även vilken situation med ångest och fruktan och depression, så finns det en väg, Herre. Ibland samarbete med, som jag berättade om, med läkare och olika professioner, Herre. Steg för steg, Herre Jesus. Så jag ber om andens ledning i att vända på rätt sten i rätt ordning, Herre. Så att det får bli liksom en uppåt vind, Herre. Och så kan ta bort det, som kan blåsa bort det mörka, Herre Jesus. Så att du kommer, kan komma in med din kraft och med ditt liv och med din glädje igen. Be också om nåd att vara snäll mot sig själv och inte trycka ner sig själv på grund av det man känner, Herre. Utan att våga ta emot hjälp, Herre Jesus. Både från dig och från andra människor. Tack Jesus att du är fridsfursten. Du är fridsfursten, Jesus. Vi får förlösa din frid just nu. Där det finns oro, där det finns fruktan, där det finns rädsla för framtiden. Så tackar jag dig för din frid, bara få komma in, Gud. Din frid, Jesus. Som är större än allt annat och kan bevara hjärta och tankar, Gud. I din frid. Tackar dig för det, Jesus. Vi tackar dig också för alla de här bönerna som har kommit in via callcenter. Till exempel den här mamman som har en 7-månaders bebis och inte riktigt kan ta hand om bebisen. Vi bara ber för den situationen, Gud. Vi bara ber att du ska gripa in med din kraft, Gud. Jag bara ber att du ska ställa till rätta det som behöver ställas till rätta, Gud. Jag bara ber att det ska vara ordning, att det ska finnas sundhet, att det ska finnas glädje, frihet för den här mamman. Allt som hon behöver för att kunna ta hand om sin bebis, Gud. Jag bara ber att du ska ge henne det, Jesus. Av din frid också. Av ditt liv, av din kraft, Gud. Allt som hon behöver. Tack Jesus. Vi ber också för den här brodern som har fått ett cancerbesked med cancer i magen, Gud. Vi bara ber om ditt helande, Gud. Vi tackar dig för att vi har sett förut hur du har helat cancer. Och vi bara förbannar de här cancercellerna just nu i Jesu namn. Och vi bara ber att du ska hela den här brodern i Jesu namn. Du ska sända ditt ord, ditt helande ord och läka honom, Jesus. Jag bara ber om det. Jag tackar dig också för att de här orden som har slått in av diagnoser, Gud, vi får bara bryta makten av det. Det som har kommit och slått in rädsla och fruktan på olika sätt, Gud. Vi bara bryter och hugger av makten av de här orden. Det är inte sanningen. Jag tackar dig, Gud, för att även om omständigheterna ser ut på ett sätt så är du stor och mäktig och kan förändra omständigheterna. Vi tackar dig för att du är den som gör det, Jesus. Vi tackar dig för att vi har sett det förut och du kan också göra det igen. Tackar dig för det, Jesus, att du är våran läkare.
Du är våran läkare, Jesus. Vi tackar dig för det. Tack, Jesus. Micke, jag vet inte om jag får be dig, och skulle du kunna tänka dig att sjunga min favoritsång? Ja, det går bra. Allt som du har sagt. Finns det en liten story? Hur den kom till? Ja, hur den kom till. Ja, alltså, det var ett läge då jag och Åsa bodde i Stockholm. Ja, det var nog precis i början på 20-talet där. Jag vet inte hur jag ska säga riktigt. Det var en situation i församlingen vi var med i. Det var väldigt slitigt mellan några ledare. Och jag kände att det var liksom hopplöst, så att säga. Och det där hade pågått i några år, och de pratade inte ens med varandra. Och sen fick jag ett telefonsamtal av en församlingsmedlem som sa att nu har de liksom träffats och pratat med varandra. Och då kom den här refrängen på allt som du har sagt, allt som du har lovat kommer att ske förr eller senare. Mm. Så det var liksom en omöjlig situation som jag trodde. Så började liksom finnas en strimma ljus, en strimma hopp i det. Mm. På något sätt en känsla av, ja, som man kan känna i massa olika situationer, att det här kommer liksom aldrig att gå. Men då kan vi gott falla tillbaka på liksom att det som Herren säger, det kommer att ske. Mm. Förr eller senare. Mm. Det handlar inte om, liksom senare handlar ju inte om att tala otro. Men att liksom att kunna ha två bollar i luften samtidigt. Jag tror till 100% att det kan ske nu. Mm. Men jag kan ge mig till liksom att det kan ske sen också. Mm. Men det kommer att ske. Men det kommer att ske. Mm. Mm. Amen. Så... Och sen fick jag lite hjälp av Mattias Martinsson, en annan pastor och lovsångsledare, att räta ut några frågetecken gällande versen. För den tog massa... 2 år tror jag att skriva. Mm. Så det är, vandring med Gud är ett teamwork. Alltid. Ja. Yes. Vi lägger våra liv i dina trygga händer. Trofasthet kan vi lita på. Du leder våra steg, din omsorg är beständig, din kärlek kommer alltid bestå. Även om vi inte ser vägen, kan vi tro och hoppas på dig. Allt som du har sagt, allt som du har lovat kommer att ske. Förr eller senare, allt som är bestämt, det som står skrivet kommer att ske. Förr eller senare, allt som du har sagt. Trygga händer, din trofasthet kan vi lita på. Du leder våra steg, din omsorg är beständig, din kärlek kommer alltid bestå. Även om vi inte ser väg, kan vi tro och hoppas på dig. Allt som du har sagt, allt som du har lovat kommer att ske. Förr eller senare, allt som är bestämt,
Det som står skrivet kommer att ske. Förr eller senare, allt som du har sagt, allt som du har lovat kommer att ske. Förr eller senare, allt som är bestämt, det som står skrivet kommer att ske. Förr eller senare, allt som du har sagt, allt som du har sagt kommer att ske. Allt som du har sagt. Amen. Och med det så vill jag tacka dig så mycket för att tack du kom idag. Tack för att jag fick komma. Det är en förmån. Tack. Jättekul och välkommen tillbaka. Tackar. Med Åsa. Yes, då kommer ni en bättre hälft. Absolut. Yes, då tar vi och lämnar över till en trailer eller sång. Vi får se vad som kommer. Men sen är vi tillbaka med vår nästa gäst som är Anna-Lena. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser. Via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg. Så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med 1000 stenar i april för 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Ja, så härligt med Mickes vittnesbörd och sångerna som han delade. Jag hoppas att du har blivit väldigt välsignad hittills i programmet. Och jag vill bara vända mig till dig som tittar här på Vision Sverige, som följer oss. Som kanske är här för första gången den här kvällen. Eller till dig som tittar ofta och blir välsignad av den här kanalen på olika sätt. Så skulle jag bara vilja uppmana dig att stå med oss. Genom dina böner, vi behöver dina böner. Och stå också med oss med ditt givande gärna. Den här kanalen är ju obunden. Och det är inget enskilt samfund som står bakom den. Så att det gör också att vi är en fristående kanal. Och alla de bidrag som vi får in är av våra tittare. Och vi gör det här tillsammans. Tillsammans står vi ut i Sverige med evangelium. Och det är så fantastiskt att se hur den här kanalen får bara nå ut på olika sätt och beröra människor. Att människor får bli helade, upprättade, frälsta. Och som sagt att evangelium får nå ut på olika sätt. Vissa kanske bara kommer in på Facebook och råkar komma in på sändningen och scrollar in. Och vissa kommer in på satellit på tv. Det är på olika sätt som man nås av kanalen. Men våran bön att den här kanalen ska fortsätta att utvecklas. Och att vi ska fortsätta få sända ut på satellit och på Facebook och på olika medier. På YouTube också. Det finns ju många olika sociala medier som kommer upp hela tiden. Så att vi vill hitta nya sätt också att nå ut. Men för att vi ska kunna göra det så behöver vi en stabil ekonomisk grund. För att kunna fortsätta det arbete som Gud och den vision som Gud har gett till oss. Så därför så söker vi efter partners som vill ge varje månad. Det kan också vara så att du kan ge en liten summa varje månad. Eller du kanske kan ge en större summa varje månad. Vad du än kan bidra med så är det så välsignat. Och tillsammans så gör vi det här. Det är inte bara en person som
gör du, utan det är många bäckar små blir till en stabil grund för Vision Sverige. Så att jag vill bara uppmana dig den här dagen, om du känner att Gud lägger på ditt hjärta en längtan att få vara med och på något sätt bygga Guds rike, så kom och stå med oss. Vi kommer att sätta på en trailer nu och du kan se hur du kan få vara med och ge den här kvällen också med oss. Så att, okej, det är en lovsång som kommer nu. Så att under lovsången så kommer det finnas ett swishnummer. Det finns också postgiro, bankgironummer, vipsnummer finns det här. Eller så kan du ringa in till callcenter om du känner att du vill ha hjälp med hur du ska ge. Så nu kommer en lovsång och efter lovsången kommer Anna-Lena in här i studion. Då sitter jag här i studion med vår andra gäst, som, eller egentligen fjärde gäst blir det, för vi har haft callcenter med oss också idag. Så Anna-Lena, kul att du är här. Jättehärligt. Mm. Vill du berätta lite om vem du är för tittarna? Ja, jag är Anna-Lena heter jag i alla fall. Mm. Och jag är född uppe i Norrland. Mm. Högt upp i Norrland. Ursäkta. Och sen har jag uppväxt i Örebro. Så ja, jag har två barn. Och nu bor du i Uppsala? Barn. Ja, mm. Och två barnbarn. Mm. Precis, ja. Har du, jag vet att du älskar Jesus och följer honom. Och, har det alltid varit så? Nej. Var nej, det har det inte. Jag gick på söndagsskolan när jag var 7 år. Mm. Och då var Jesus väldigt levande för mig. Mm. Men sen har jag ju suddats bort med åren. Men jag blev frälst hemma i mitt eget hem. Mm. Jag frälst. Du var inte, dina föräldrar var inte frälst eller så, utan jag har hört efteråt att både mamma och pappa är uppväxta bland laestadianerna i uppe i Norrland. Mm. Så att de hade en kristen bakgrund på något sätt. Ja, mm. Så min mamma, hon heter Lydia och min pappa heter Benjamin. Mm. Så de hade bibliska namn. Mm. Och min mormor och morfar och farmor och farfar var kristna. Mm. Sen vet inte jag så mycket, men det, och jag tog inte reda på så mycket när jag under uppväxten, för jag var ju inte. Men det var inget ni pratade om hemma så mycket? Och nej, så. Nej. Mm. Det var det inte. Det märktes att det fanns man trodde på Gud i mitt hem. Mm. Det gjorde man. Så man fick inte säga, man fick inte svära och sådana saker. Så det märkte man liksom att det fanns en gudsfruktan, man säger. Mm. Men hur gammal var du när du liksom fick möta Jesus? Ja, då var jag 33 år. Mm. Jag kan ju berätta hur det inte var lite innan. Mm. Det var så här att jag hade blivit tillsammans med en man som var glad i fester. Och då jag blev ju också involverad i festerna och drickandet och så här. Och så att det blev ju, för mig blev det att jag drack, när jag drack så drack jag rejält. Det fanns ingen stopp i mig, utan jag var på fester så drack jag upp mitt eget, så gick jag runt ett bord och kunde dricka upp andras också. Liksom, för, jag bara drack tills jag blev full. Och jag hade en syster, jag har fortfarande henne, men hon är 2 år yngre än mig. Hon såg till att jag kom hem jämt från festerna. Så att, och hon förmanade mig, måste du dricka så mycket? Och så här. Och jag bara viftade bort det. Ja, liksom så här. Men det kanske kunde vara på helgerna jag drack först. Men sen blev det lördagar, så blev det fredagar. Och så var det ju flera dagar i veckan som jag drack. Och det kom till den punkten att jag såg mitt liv liksom bara som en svart
svart ruin, som, eller jag ska säga avgrund. Mm. Som jag bara såg en svart avgrund framför mig. Mm. Och det var som en varning för mig. Och jag började tänka på kyrka. Jag kanske ska gå till någon kyrka. Jag kanske ska gå till, ja, jag tänkte mig olika kyrkor i stan då. För jag bodde i Örebro då. Mm. Men det blev ju aldrig av. Och min mamma hade blivit Jehovas vittne. Och hon ville ju ha med mig till Jehovas vittne. Men det blev aldrig av att jag gick dit. Mm. Jag hade ingen riktig känsla för att gå dit. Så att det blev aldrig så. Och tur var väl det. I alla fall så var det en kvinna på området där jag bodde. Hon var kristen. Och hon gick och sjöng och var så här glad. Och jag tänkte, det är någonting speciellt med den där kvinnan, tänkte jag. Mm. Så jag brukar hälsa på henne och så här. Och hon pratar någon gång om Jesus och så där. Och sen i alla fall så var det en lördag. Då hade vi bestämt att vara nyktra. Det var bara övernaturligt. Helt övernaturligt, för det hände inte alltså. Mm. Men den gången så lyckades vi vara nyktra då. Och släppte inte in någon. Så fort man släppte in någon, då var man igång och drack igen. De kom ju med flaskor och så. Och så i alla fall så tänkte jag, ska gå hem till henne. Jag visste att hon hade fyllt år, det hade jag hört. Mm. Och så jag tänkte, jag köper med mig tårta och så går jag hem till henne. Så då hade hon flyttat till ett annat område än där jag bodde. Så jag gick hem till henne och... Så jag kommer dit, eller jag ringde först och frågade om hon var hemma och så här. Hon var ju ganska snopen att jag ringer liksom och frågar om jag får komma. Ja, det är näst nummer då så. Ja, det stod i katalogen. Ja, den tiden hade man katalogen. Så i alla fall så jag kom ju dit till henne då. Och så bjuder hon på fika, vi sitter och fikar. Och sen hade hon Bibeln på bordet, mitt på bordet låg den Bibeln. Och så säger jag, kan du läsa lite ur den där, säger jag, och pekar på Bibeln. Visste du att det var en Bibel då? Ja, visste, ja, visste det. Mm. Så hon började läsa om Jesaja 53, att alla gick vilse som får, alla ville vandra sin egen väg. Och att Jesus har dött för oss och tagit våra synder på sig och så där. Mm. Och så pratade hon om yttersta tiden, om luftföroreningar och vatten skulle förorenas och förgiftas och fiskarna skulle dö. Och ja, det var lite sådana där grejer. Mm. Och sen så när jag är på väg ut och säger hon, och vet du att Jesus kommer snart, säger hon till mig. Och jag bara gick ut, jag svarade inte, jag bara gick liksom. Och sen när jag kommer utanför hennes dörr, eller ytterdörren. Så står det en stor ljusgestalt. Den var kanske 2 meter hög eller något sånt där. Jag förnam han. Jag såg inte med själva ögonen, men jag förnam att det stod en stor ängel. Och så i alla fall så skulle jag gå hem. Men vad kände du då? Ja, jag kände som frid. Du blev inte rädd? Nej, nej. Mm. Nej, det var märkligt egentligen. Ja, jag var ju inte van vid änglar efter. Ja. Men jag kände den där friden. Och det hade blivit mörkt ute. Mm. Så att jag hade inte vågat gått hem själv. Då när vanliga fall. Nej. Då hade jag gått en helt annan väg över stan och så. Men i alla fall så gick jag en helt annan väg. Genom olika områden. Och det var ju liksom natur och det var... Så här, ja, så man visste att det hade hänt saker och ting i de där områdena. Mm. Men i alla fall så gick jag från, hon bodde i Oxhagen, jag bodde i Baronbackarna, om det är någon som är från Örebro nu då, som tittar. Så gick jag hem och innan jag gick hem så gick jag upp till syrran, för hon bodde på samma område fast några hus innan. Mm. Så går jag upp till henne och en lördag, och hon hade inte sett mig nykter en lördag. Det fanns inte på flera år alltså.
Så kommer jag där helt nykter och så börjar jag predika för dem. Och hon sitter där och sen är det mina andra två syskon. Min lillebror och sen en syster som är 4 år yngre än mig. Och så Berit då, som är 2 år yngre än mig. Och så säger jag samma sak som den här kvinnan hade sagt till mig. Och att Jesus har tagit våra synder och så här. Säger jag till dem och sen innan jag går så säger jag, vet ni att Jesus kommer snart, säger jag. Samma sak som hon hade sagt åt mig. Och de bara tittar, de bara gapar. De var ju glada att se mig nykter, men de fattar inte vad som hade hänt med mig. Nej. Och så i alla fall så gick jag hem därifrån. Och när jag kommer hem, öppnar dörren och går in så är det som att det bara... Det är en frid som bara följer med bara i hela lägenheten. Så jag bara kände sån frid och sån... Ja, det bara fyllde hela hemmet. Och den här mannen som... Jag var tillsammans med en man. Jag var ihop med honom i 3 år eller någonting. Och han tog ju inte bara sprit utan han rökte hasch, han knarkade, han åt tabletter... Fyllde sig med allt möjligt för han hade sån ångest jämt. Och 9:30 på kvällen somnade han. Det har inte hänt. För han var sån där som kravlade sig fast på mig liksom. Och sökte trygghet hos mig liksom. Men han somnade. Han kände av den här friden också? Ja, det måste han ha gjort. Och somnade 9:30 på kvällen. Och jag la mig i den andra sängen bredvid. Och sen var det som en... Jag hade stor fönster i sovrummet. Och vi hade inte haft, vi hade sällan gardinerna för det var ju natur bara utanför. Det fanns inga fönster, ingen som kunde titta in för det var ju lite högt också. Så att det var mörkt i rummet och jag låg bara där, pallade upp kuddar bakom mig. Och satt och tittade ut genom fönstret bara. Liksom jag var bara i min värld som ja, det här friden och allt det här som jag upplevde. Så jag låg där och tittade ut. Och sen när jag, medan jag ligger där och tittar ut så ser jag en sol. Eller vad ska jag säga? Det var så här stort. Ljus. Och jag tittar på det där och jag förstod att det hade med Gud att göra. Men jag visste inte vad jag skulle göra. Jag bara låg och bara tittade på det där. Och det kändes som att det var som en laserstråle som gick rakt igenom mig. Och bara rena mig fullständigt. Så jag var precis som jag aldrig hade syndat där i sängen. Du bad ingenting utan du bara tittade? Liksom. Ja, jag bara tittade. Jag visste inte om jag fick be ens en gång. Och sen i alla fall så somnade jag väl. Och dagen därpå, så när jag vaknar så är jag fullständigt befriad. Fri från spritbegär, rökbegär och svordomar. Det var bara putsväck alltihopa. Oj. Och jag var så fylld utav... Jag förstår ju nu att det var Guds ande som hade fyllt mig. Och jag gick bara i lägenheten av och an och bara sucka och sa åh Gud, jag visste inte hur man skulle be. Och så i alla fall... Men du visste att det var Jesus? Ja, jag förstod det. Och sen i alla fall så ringer den kvinnan som jag hade varit hem till, hon ringer hem till mig. Och, för jag hade försökt att ringa ut men de hade stängt av telefon. Vi hade ju inte betalat räkningar, det gick ju till annat som man förstår. Så att så ringer hon och frågar om jag ska följa med på bönmöte i församlingen. I hennes församling. Och jag tänkte ja, men det låter ju bra för då kan jag ta reda på vad det här är för någonting. Så jag följde med och sen så... gick jag in och där sitter de i en rund ring och ber och talar i tungor. Och jag tänkte, de är inte kloka, tänkte jag. Jag skulle vända och gå ut därifrån. Men då säger Herren till mig, gå och sätt dig, det här är jag, säger han. Så jag går och sätter mig. Och du, liksom, du kände det på din insida på något sätt, den här rösten? Ja, precis. Har du någonsin upplevt det tidigare? Nej.
Nej, det är inte gjort. För jag tänker, nu kan du sätta ord på det liksom. Ja, precis. Hur kändes det då liksom? Ja, det kändes bara som att Gud bara manar mig. Det var inte bara maning, utan det var som en befallning. Och sätt dig, det är jag. Men det kom med auktoritet och det kom med kärlek liksom. Så jag kände mig trygg. Mm. Så jag gick och satte mig där då. Och bland de andra. Och så frågade de om de fick be för mig. Så det kom en skog med händer och las på mig då. Och sen var det en som profeterade. Du som har sett ett ljus, dig ska Gud ta hand om och så vidare. Det var ett långt budskap. De visste inte alls det. Vad sa du? De visste inte om det. Du hade inte berättat det. Och sen, ja, sen när det bönemötet var slut så frågade den där mannen då. Var förresten Kurt och Roland, Kurts pappa som profeterade. Kurt och Roland, kommer du ihåg? Det var ett par som sjöng. Mm. På den tiden var kristna bröder som brukar sjunga tillsammans. Och i alla fall så hans pappa var det som profeterade. Och så frågade jag honom efteråt, hur visste du att jag hade sett ett ljus? Nej, jag visste inte, sa han, men Gud sa det, sa han. Mm. Så att sen blev jag med där i den församlingen. Och döptes och allt. Så man kan säga att till. Gud sökte dig. Du gick i söndagsskolan när du var 7. Mm. Sen hände det saker i ditt liv som gjorde att du i princip blev alkoholist. Ja. Eller drack väldigt mycket i alla fall. Och livet gick verkligen nerför. Ja. Men sen såg du den här kvinnan. Ja. Och du drogs liksom något som hon hade. Precis. Ja, det var som att jag försökte rädda mig själv. För att jag såg ju den där stupet rakt för mig. Så efter det så var det som att jag kände att det var som en varning för mig. Att hit men inte längre. Nu måste du vända om. Och Gud ledde dig till henne. Ja, och sen så fick du möta då Jesus. Ja, på det här precis. Speciella sättet. Ja. Att han sökte dig. Ja, precis. Ja, och drog dig. Mm. Vad härligt. Mm. Vi ska få höra vidare om en liten stund. Men vi tar en sång först. Ja. Ja, jag sitter här och pratar med Anna-Lena. Och hon har precis berättat en del av sitt vittnesbörd. Hur hon fick möta Jesus. Att hon gick från att i princip vara alkoholist. Med liksom att dricka flera dagar i veckan. Till att hon fick möta en granne. Som var troende och fick höra om Jesus. Och sen så kom Jesus in i hennes hem. Där hon fick se ett ljus. Och hon blev bara fri på en gång. Från alkohol och från rökning och svordomar. Ja, på en gång. Ja. Direkt. Härligt. Mm. Och hur reagerade sen familjen då? För du berättade ju att dina syskon var lite chockade där. När du var nykter först. Och så kom du dit och berättade om Jesus. Mm. Det var bara positivt. Det blev bara positivt. Min bror, han var ju yngst, han är yngst utav alla. Han åkte ut till mig ofta och kolla hur jag mådde. Han var lite orolig för mig. Mm. Vi hade ju hemmet fullt av folk som värstingar, om jag säger nu då. På den tiden då. Eller värstingar, de var väl inga sådana som var farliga, men de var tuffa. Mm. Och han var orolig för mig. Han tog med min systerson. Och de brukar komma till oss. Men han stannade inte länge därför att när vi drack så då var han bara in och tittade till mig. Och sen åkte han hem igen. Kom ju hem. Han blev frälst på en gång. Han bara såg på mig att något hade hänt. Wow. Så han bara gapade och tog emot Jesus, kan man säga. Han förstod att det här var något riktigt. Liksom. Ja, precis. Och likadant min systerson då. De båda två blev frälsta på en gång. Mm. Och sen var det många som bodde i Baronbackarna som de brukar sitta i sina lyor och röka hasch och knarka och grejer. De hade bett att jag skulle komma dit och prata om Jesus med dem. För de hade ju hört det hade gått som ringar upp på vattnet. Mm. Så jag gick ju hem till dem och så sa de.
ja, nu stänger vi av grammofonen, ska vi lyssna på Lena, hon ska berätta om Jesus. Ja. Så där fick jag sitta och vittna. Och jag tänker på, hade du gått någon bibelskola då? Eller? Nej. Du läste Bibeln och du gick i församlingen? Ja, alltså jag läste Bibeln från det jag, när jag gick och la mig, då låg jag och läste Bibeln i flera timmar, varenda kväll. Du fick en sån hunger. Jag fyllde med kraft, ja, verkligen. Så att, ja, de blev, många av de andra som jag berättar om nu, de kom till tro. Och de kom också hem till, jag hade som en bönegrupp hemma. Jag blev ju med i den där församlingen sen då. Så pastorn där, han bodde i Arboga, så han åkte ju emellan Örebro och Arboga. Och han kom en gång i veckan till mig. Så jag hade en grupp med nyfrälsta hemma som han fick undervisa och be för och sådär. Och att de blev frälsta och sådär. Så det var mycket som hände. Och min mamma som hade varit Jehovas vittne, hon följde med på möte. Och hon satt med sin bibel och väldigt bara kolla verkligen. Så vi läste Guds ord och så. Och sen så följde hon med på sin hemgrupp. Och så bad man för folk. Sådär, de som ville ha förbön, var sjuka eller något. Och då så frågade hon, är det någon mer som vill ha förbön? Ja, sa hon och räckte upp handen. Jaha, vill du bli frälst? Ja, sa hon på en gång. Ja. Så att, sen hon såg också den stora skillnaden i dig och att det var kraft i det här. Ja, alltså hon hade ju varit rädd. Hon ville inte träffa mig ens en gång därför att hon förstod hur jag levde. Hon såg hur jag levde. Så hon ville inte träffa mig ens en gång under tiden. När du drack? Nej. Hon var rädd? Hon var både rädd och ledsen och arg och allting. Hon såg ju vad det var för kar som jag levde ihop med, så hon. Men sen när jag kom dit och hon såg att jag hade verkligen blivit förändrad, så det tog ju direkt alltså att hon fick förtroende tillbaka. Och så läste jag Bibeln för henne. Nu går jag tillbaka lite grann. Jag åkte ju hem till henne innan hon följde med till församlingen. Och läste Bibeln för henne och så sa jag till mamma att har du sett att det står att man måste bli född på nytt för att komma in i Guds rike? Nej, sa hon, var står det? Ja, så visade jag, då sa hon, det har jag aldrig sett, sa hon. Och så läste jag andra bibelverser och sånt där också som hon, ja, då förstod hon ju att det var rätt det jag sa. Så var det som gjorde att hon följde med och så blev hon frälst. Och ja, sen var det ju mycket grejer som hände hemma också. Det var så här att jag bad ju mycket och läste Bibeln. Och sen en natt drömde jag att det var en man som kom in, eller som ringde på dörren. Och när jag öppnade dörren så såg jag en fårig man som såg vild ut, liksom såg farlig ut. Och det var i drömmen alltså. Och direkt när jag vaknade så förstod jag att det var Gud som visade mig den drömmen. Så sa jag till Herren att om du sänder en sån där person på min dörr så vågar inte jag öppna. Åtminstone inte om jag är ensam, då jag till sända. Då sa han, det är inte en person som ser ut så utanpå men invändigt. Okay. Ja. Och sen dröjde det inte länge så ringer det på dörren en kväll. Och det var en helg. Och så i alla fall så går jag och öppnar. Och då är det en man som jag vet hade skilt sig från sin fru. Och han hade druckit jättemycket. Han bodde i Göteborg. Och jag välkomnade in honom. Och han kom in och jag kände ju honom sen förut. Men jag hade inte sett honom på många år. Så i alla fall, så han hade hört att jag hade någonting med Jesus att göra. Så jag vittnade för honom. Och sen så frågade jag hur han mådde och så där. Och han mådde inget bra. Så frågade jag om jag fick be för honom.
Och det fick jag göra. Och när jag, medan jag ber för honom så började han skaka. Hela han skakade, skaka. Mm. Och innan jag vågade be för honom så ringde jag varenda pastor och, i församlingen. Och hör efter om det är någon som kan komma och be för honom. Okay. Så säger Herren, nej, det är du som ska be för honom. Mm. Så, och, men han blev fri. Och så berättade han för mig vad som hade hänt. Att han hade varit på psyket. Han hade varit på Lillhagens sjukhus. Och de hade fått binda honom. Sätta honom i, ja, jag vet inte hur de gjorde. Men i alla fall så fick de binda honom för att han gick bergsärkagång. Han hade slagit sönder hela sitt hem. Och, ja, förfärligt. Han mådde jättedåligt. Och nu hade han stuckit därifrån då. Och så i alla fall hade han bestämt, det var så här att han hade en dotter som var 4 år i Örebro. Och den dottern hade pratat med pappa i telefon och sagt att pappa, jag vill att du ska komma och hälsa på mig, hade hon sagt. Och då tänkte han, okej, jag ska träffa min dotter för sista gången. Ja. Så det var hon som drog honom till Örebro och sen hade han då tänkt, han hade hört någonting om att jag hade med Jesus att göra. Så det var för honom som att han drog ett halmstrå. Så han, sista strået. Ja, precis. Så han berättade då att han hade tänkt att hoppa mellan tåg och göra av med sig. Mm. Och, men så i alla fall så fick han ju möta Gud istället och blev frälst. Mm. Så ja, det var härligt att se hans förvandling, verkligen. Mm. Jesus bara grep in. Så det var många personer runt om dig som du såg. Ja. Fick komma till Jesus. Mm. Ja. Med att du också fick det här starka mötet. Ja, verkligen. Ja. Så det var härligt. Ja. Och sen har du ju sett liksom under livet att Jesus har funnits där hela tiden. Och du har sett så mycket mirakler och hur Gud har verkat. Verkligen. Ja, precis. Och liksom i det vardagliga då, hur har du sett där? Jag vet att du har varit med ekonomiska under och med bilar och allt möjligt. Ja. Vill du berätta något? Ja, ska jag berätta om det med bilen? Kan jag det? Mm. Mm. Jesus bryr sig om också våra vardagliga saker. Ja, han gör saker. Det. Ja. Det var så här att jag gick... Jag gick och bad, jag vet inte om jag bara sa det till Gud att hela världen är full av bilar och det är väl ingen konst för dig att ge mig en bil, säger jag till Gud. Och då säger han så här, ja men du behöver inte den nu. Nej, okej. Okay. Så det tog 2 år till, då behövde jag bilen. Mm. Så då sa jag till Gud att nu behöver jag en bil faktiskt, säger jag. Och då bodde jag i Örebro en kort stund mellan 1:an och 2:an, bibelskolan. Mm. Så i alla fall så det var mitt barnbarn hemma hos mig. Han var 5 år. Och så säger jag åt en kompis eller en väninna, vi skulle be. Hon hade samma problem som jag med olika saker, så vi bad tillsammans. Och då så frågade jag Michelle då, som han heter, vill du vara med och be med mormor och Jana? Nej, sa han, be ni, jag leker, sa han. Mm. Okej, okay, men då tänkte jag, ja men vill du att vi ska be till Jesus om någonting? Då sitter han och rynkar ihop pannan och säger han, ja du behöver en bil mormor, ja men en 5-åring. Du har inte sagt det till honom? Nej. Du behöver en bil mormor, kanske att, att min dotter hade sagt någonting om det. Det vet jag inte. Mm. Men liksom just det här att han rynkar ihop pannan och riktigt funderat. Ja, du behöver en bil. Mm. Och då förlöstes det ännu mera tro i mig. Jag visste ju att jag hade bett för en bil. Och så i alla fall så någon dag här, därefter så träffade jag en kompis som bodde i Örebro då. Och hon sa till mig, för jag hade nämnt det här med bil till henne, att jag har bett om en bil och jag kommer få en bil. Ja men sa hon, du kan köpa min bil för 6 000, det är en jättebra bil, sa hon. Den är skattad och besiktad och jättebra. Mm. Ja, sa jag, men jag kommer att få en ny bil av Gud, sa jag.
Hon tittar på mig som om jag hade, skruvarna hade lossnat. Så hon svarar ingenting på. Hon tittar fortfarande så är underligt på mig. Så sa hon, ja men du kan köpa den. Bara 6 000, den är jättebra den bilen. Ja, den får vara hur bra den vill. Jag ska inte ha det, jag kommer att få en ny bil av Gud. Mm. Ja, så då slutade hon att prata om det. Men jag såg fortfarande på henne att hon trodde inte på mig. Utan hon trodde, hon blev förundrad och undrade om det hade varit det något som har hänt. Så i alla fall. Sen en morgon ringer det, en lördag morgon klockan 8 ringer telefon. Och så är det en kvinna som jag kände ju inte henne, men jag visste vem vi var. Och hon var med i en församling i Örebro då. Och så säger hon att Gud har talat till mig, sa hon. Hon sa, jag har inte kunnat sova på halva natten, sa hon. För att Gud har talat till mig att jag ska köpa en bil till dig. Ja. Va? Säg det en gång till, säger hon till henne. Och då säger hon, jo, det är så att jag ringer så här tidigt på morgon, för jag fick ingen frid, jag var tvungen att ringa till dig och tala om att jag ska köpa en bil till dig. Ja, och i alla fall, och jag gick där med förväntan, jag tänkte, ska hon följa med mig och köpa den där bilen och välja ut en bil? Ja, du vet, man kan tänka allt möjligt. Och jag hade sagt till Gud att jag vill ha en bil som kostar 50 eller 60 000. Jag hade inte begärt en ny, sprillig ny bil, men man kan få en bra bil. För jag vill inte ha någon bil som man ska ut och in i verkstaden och sånt där. Så i alla fall så ringer jag till henne efter helgen och så frågar jag henne. Ja, hej, sa jag det. Ja. Så sa jag att jag ville bara höra, vad har du tänkt att den där bilen skulle få kosta, sa jag. Och då sa hon att en ny bil kostar ju över 100 000. Det har jag inte tänkt. Men 60 000, säger hon. Mm. Ja. Och så i alla fall så kommer hon hämta mig och tar ut pengar på banken. Jag följde med in på banken och så säger hon, ja, nu får du välja valörer. Och jag tog 10 000 i kontanter och resten i check då. Och sen så åker vi till, eller efter banken så skjutsar hon hem mig. Och så tar jag kontakt med Lars och Eva Myrbergs. Och Lars, han kände lite folk i Stockholm då som hade företag, bilfirma. Som tog in helt nya bilar. Människor som hade köpt dem, de hade bara kommit ut från vad heter det? Ja, där de hade köpt den och sen så lämnade de det tillbaka för de såg att de går ner i värde också. Ja, de gick ner i värde. Mm. Så att vi åkte dit och så köpte jag den där bilen och den var ju sprille nya. Så hon hade bara åkt med den lite i stan och hon vågade inte köra i stan så hon åkte och lämnade tillbaka bilen. Så i alla fall så kommer jag med den där bilen. Och så åker jag hem till henne. Till din vän som vill, som hon vill att du skulle precis köpa hennes bil. Ja. Mm. Ställer den utanför. Och så tittar hon ut genom fönstret. Och så säger hon, jaha, vad är det för bil du har? Ja, men det är min bil. Din bil, säger hon. Ja, jag sa ju att jag kommer att få en bil av Gud, säger hon. Och hon var så chockad. Hon var så chockad så hon. Hon bara stod och gapade. Va? Är det din bil? Så, ja, det är min. Oh, liksom. Hon var helt. Jag vet inte. Och sen hade jag väl sagt någon gång så här till henne. När jag hade varit där. Att allt jag går och tar på det blir mitt. Det inte riktigt stämde. Men. Nej, lite överdrivet. Men ändå. Och så sa hon så här. Gå inte och ta på mina gardiner. Så. Jag har köpt dem nyss. Så ja, det var lite roligt faktiskt. Vad härligt att se hur Gud har omsorg om alla delar. Ja. Vilket under, vilket mirakel. Ja, verkligen. Ja. Mm. Härligt. Mm. Ja. Precis. Mm. Och sen har du väl, Gud har ju omsorg om oss och han har ju verkligen
haft omsorg sedan jag blev ensam. Mm. Så har ju jag upplevt hur Gud har bara, ja, han har bara varit med mig och gett mig allt vad jag behöver. Mm. Och förra året kan jag säga, då hade jag väl gett lite extra i kollekt i församlingen då. Och sen när jag kommer ut på kaféet så plingar det till med min telefon. Så hade jag 2000 på Swish. Någon hade swishat 2000 till mig. Mm. Och jag såg ju vem det var. Mm. Och sen flödade det månad efter månad efter månad. 2000 varje månad i ett års tid. Mm. Men nu är det liksom... Nu är det flödet över. Men Gud förser och talar till människor. Och det är viktigt då att vara lydig också när han talar till en själv, eller hur? Ja, precis. Så där som vi väl signar sig för varandra. Ja. Mm. Ja, det är ju så uppmuntrande att höra andra människors vittnesbörd. Hur Gud, Gud leder, hur han frälser, hur han helar och... Varje gång vi hör ett vittnesbörd så är det ju också för att vi ska få tro för oss själva. Att det gäller ju inte bara Anna-Lena, utan det gäller ju också dig som sitter och tittar. Att Gud, han har omsorg om dig och också dina ekonomiska behov och de behov som du har. Känslomässiga och helande och allt sådant. Så om du har böneämnen så fortsätt att skriva in, så ska vi be här i slutet av programmet också för dina böneämnen. Sen om du vill ringa in och prata med någon så sitter Monica nu i callcenter, så att det är bara att ringa in så kommer du få prata med henne också. Men vi tar en lovsång nu och så kommer vi tillbaka om en liten stund. Ja, då ska vi alldeles strax gå in i bön. Men också för att bygga din tro lite mer så ska Anna-Lena också få berätta ett sista vittnesbörd här som hon har gällande sin dotter och hur hon kom till tro också. För det är ju, jag tror att det är så många som liksom har en längtan att deras barn ska komma till tro. Och att de bär det på sitt hjärta. Vill du berätta lite om hur det kom sig att hon kom också till Jesus? Jag hade ju bett för henne ända sedan jag blev frälst. Mm. Och så att sen i alla fall, vad som hände var det att jag var i Stockholm och skulle... hälsa på henne. Hon var ju gift och bodde i Stockholm. Och så hade jag planerat att åka dit. Och jag gick hem till henne och gick upp för trapporna där hon bodde. Och ringde på dörren. Och jag hade ringt och pratat med henne i telefon om hon skulle vara hemma. När jag kommer hem så är det ingen som öppnar. Så jag tänkte, okej, då är de väl bara ute för tillfället. Så jag gick ju ut och satte mig på en bänk. Det fanns ju inga mobiltelefoner. Var det så att det fanns inga mobiltelefoner på den tiden? Jo, det hade väl, men inte... Det är inte lika lätt att få tag på varandra. Ursäkta, men jag måste dricka något. Mm. Du väntade på dem i alla fall att de skulle komma tillbaka där. Ja, de är nog bara ute någonstans, de kommer snart. Mm. Så jag satt där och talade i tungor ett tag. Och sen tänkte jag, när jag ska gå en bit upp. Det var en sån här grön gräsplatt där. Och då är det en tjej. I och med att jag jobbade på, vad heter det? Ribbingebäck. Jobbade jag på. Församlingsgård. Ja, det var innan det var församlingsgård. Det var ett behandlingshem för missbrukare. Ja. Och då i alla fall så. Kommer det en tjej som jag kände igen. Som jag hade tagit emot när jag jobbade. Mm. Och hon skulle gå in på metadonbehandling. Men nu kommer hon och går där. Och så säger jag, men Anneli, är du här? Hej Anneli, är du här? Och så tittar hon på mig. Ja, hej, sa hon. Men vem är du? Jobbar du på SOS eller, sa hon till mig. Nej, så är jag. Det gör jag inte. Men det var jag som tog emot dig när du kom till Ribbingebäck. Ja, just ja. Det var du, ja. Och så började vi prata. Och då så berättar hon för mig hur hon har stuckit ifrån Ribbingebäck helt enkelt. Och då har SOS stängt alla dörrar. Hon får inte matpengar. Hon får inte ingen hjälp alls överhuvudtaget. Så hon kommer och sen så har hon telefon i handen. Och så säger hon att, ja, och min pojkvän, han har
kasta målarfärg på alla väggar hemma och plus hennes kläder. Och här står jag med telefon som inte fungerar. Hon var helt gråtfärdig och så säger hon, och vad ska jag göra, säger hon till mig. Ja, vet du vad, Anneli, sa jag, det finns bara en sak för dig att göra, sa jag. Då hade hon berättat också att hon stack ifrån den här behandlingen, metadonbehandlingen. Mm. Och det tyckte jag var ganska bra på sätt och vis. För metadon är ingen bra grej. Mm. Men i alla fall, jag såg ju att det fanns en annan väg genom att jag trodde på Gud. Mm. Så säger jag till henne att, vet du vad, Anneli, sa jag, Gud, det finns bara Gud som kan hjälpa dig. Det finns ingen annan, det är bara han som kan hjälpa dig. Och så i alla fall så frågade jag om jag fick be för henne, och det fick jag göra. Och när jag står och ber för henne så kommer Guds kraft över oss båda två. Det är bara, ja, alltså det var ju så, hon skrattade och hon grät, hon skrattade och grät, hon skrattade och grät. Mm. Och jag skrattade och grät, jag med. Alltså det var sån flöde ifrån himlen, alltså det var helt enormt. Mm. Och sen fick jag ju leda henne till frälsning. Mm. Och så frågade jag henne om hon hade någon bibel hemma. Det hade hon, en konfirmationsbibel. Och så sa jag, ta med dig Bibeln och sen åker du till Klara kyrka, sa jag. Så ser du till att gå med där. Och sen ser du till att vara med i en bönegrupp där också. Mm. Och introducerade henne. Och sen så hade hon ju sagt att hon hade inga pengar. Så jag sa, jag har 40 kronor du kan få. För jag, det andra var jag tvungen att ha till så jag kom hem själv. Och så hon fick de där 40 kronorna. Och så hon hade till mjölk och bröd, som hon sa. Så sen i alla fall, då, hela vägen när vi går ner tillsammans till affären, så säger hon, du fattar inte vad du har gjort med mig, säger hon. Jag tänkte, jag har inte gjort någonting, tänkte jag, va? Ja, men du förstår inte vad du har gjort, säger hon flera gånger och tittar på mig. Och jag tänker bara, ja men jag har inte gjort, jag kommer inte för att säga något heller, utan jag bara tittar på henne och jag tänkte, jag har inte gjort någonting. Men jag förstod ju att Gud hade gjort, att Gud hade berört henne. Och så i alla fall så, ja, vi skildes där nere i alla fall och kramade om varandra och önskade henne all Guds välsignelse. Och jag hade ju bett för henne och jag hade gjort vad jag kunde då. Så dagen därpå så ringer min dotter, hon var ju inte frälst. Mm. Ringer och så säger hon, mamma, känner du Anneli, säger hon. Mm. Ja, sa jag. Hur känner du henne, sa hon. Ja, jag jobbar på Ribbinge Bäck och hon har varit där. Ja, du förstår att hon hade berättat för Gud, det var någon kompis till dem. Och vad som hade hänt och hon hade blivit fri och hon gick på så här och talade om allt vad som hade hänt med henne. Och du ska veta, mamma, sa hon, att Anneli, sa hon, hon har varit mycket värre än vad jag har varit, sa hon. Mm. Hennes mamma hade tagit livet av sig i lägenheten där hon bodde. Mm. Och alltså kastat sig ut genom fönstret. Mm. Och hon har förbjuden att komma in på vissa inneställen i stan. Mm. För att hon gick bergsärkagång. Mm. Och så att hon, ja, sa hon, du förstår att det har hänt något väldigt stort för henne. Hon var alldeles i eld och lågor. Ja, sa jag. Jag behövde inte berätta något mera. För att hon hade redan hört. Och sen i alla fall. Då tog det. Jag kommer inte ihåg. 2 år kanske till. Mm. Så i alla fall så. Upplever jag att jag ska åka hem till Carina. Och se om de är hemma. Och då bodde hon i en annan lägenhet. Så kommer jag dit. Och då var hon sjuk. Var jättedålig. Jättedålig. Det bara rann ur alla ändar på henne. Och så säger hon, mamma, jag är så sjuk. Jag är så sjuk. Och så låg hon bara i sängen. Och så berättar hon, ja, omkring händelser omkring där. Och
jag frågar henne, får jag be för dig, Carina? Så jag, ja, så jag lägger handen på henne och så ber jag bara en kort bön. Mm. Och så hon, till saken hör att hon var svullen, armar och ansikte var hon jättesvullen. Och när hon ser att hon är helad, så säger hon, ja, titta mamma, sa hon. Svullnaden har gått ner, både i ansiktet hon kände efter. Och då i alla fall så fick jag be till Gud för henne och hon blev frälst. Så det var jättehärligt alltså. Så hon kom till tro där? Ja. Mm. Wow, fantastiskt. Ja. Ja, vi ska ta och börja be för barnen nu. Så att vi ska se här. Jag tänker att det skapar liksom tro. Mm. Och det kommer in här också. Mm. Och det är många som har skickat in barnämnen här ikväll. Och du har suttit i callcenter också här senaste timmen. Och jag tänker att du kan få ta och be här också för barnämnen. Men vi tackar dig Jesus för att du har varit med oss hela den här kvällen. Ja. Jag tackar dig för att i alla de här vittnesbörden som har gästerna kvällen så finns det. Mm. Så bara be att genom dem ska du väcka tro, Gud. För att det här kan ske i också ditt liv som sitter där hemma. Tackar Jesus att du bara väcker en tro. Jag tackar dig för att du väcker en tro för frälsning hos familjemedlemmar. Jag tackar dig Jesus för det här vittnesbördet som Anna-Lena precis delade, att hennes dotter efter många år blev frälst, att hon fick uppleva frälsningen om att hennes väninna först blev befriad men sen att hon också fick helande. Mm. Så jag bara tackar dig Jesus just nu för alla våra nära och kära som kanske inte har kommit till dig än. Vi bara lyfter upp dem gemensamt inför dig just nu Jesus. Vi bara lyfter upp deras hjärtan Gud. Vi bara ber att du ska beröra deras hjärtan, att du ska få bli synlig på samma sätt som du kom till Anna-Lena med ditt ljus, att du bara klev rakt in i hennes liv. Så vi bara ber att du ska kliva in i deras liv på ett övernaturligt sätt Gud. Vi ber och tror dig om det Jesus, i Jesu namn. Vi ber för Amira som skriver att hon har en väninna som ska bli frälst och hennes man och att familjen ska bli frälst. Vi bara står med Amira just nu i det här, i Jesu namn. Så bara ber vi för Amiras familjs frälsning Gud, i Jesu namn. Tack Jesus. Tack Jesus. Och då har du något barnämne där som du vill. Ett barnämne säger så här: be för en knepig syskonrelation, att vi kan umgås normalt med varandra utan att kritisera varandra. Herre, du vet om den här situationen. En familj med syskon som inte kan umgås utan att såra och kritisera varandra. Herre, jag tackar dig för att du kan hela den här relationen. Så att de kan få glädjas över varandra. Varandras olikheter. Herre, jag tackar dig för att du gör det här undret i den här familjen. Vi litar, Herre, på ordet som säger att den som ber, han får. Mm. Herre, vi ber för just den här familjerelationen. Att de kan mötas i glädje och tacksamhet över varandra. Du kan vända kritiken mot glädje och tacksamhet. Amen. Mm. Det finns flera här som skriver också, Anna-Lena, för sina familjer. Mm. Sonja skriver: be för min son. Och också Katja skriver: be för hela min familj. Så Sonja och Katja, om du vill bara lyfta upp deras familjer här. Mm. Ja, Fader, bara tackar dig. Fader, bara prisar dig för Sonja och Katja. Jag tackar dig, Herre, för att du är mäktig att frälsa. Du är mäktig att ta hand om de här bönesvaren och bönenämnena och svara på bön, Herre. Jag bara tackar dig, Jesus. Jesus. Du välsignar dem, Fader, att du ge dem bönesvar, Herre. Och jag får tacka dig för dina mirakler, Gud. Mm. De här barnen, Gud, och familjerna. Fader, jag tackar dig, Herre. Jag prisar ditt namn, Jesus. Mm. Tack, Herre. Tack, Jesus, för att du får visa din kärlek till dem, Herre. Att du verkligen älskar dem, Jesus. Mm. Att du kan förvandla allting till och upprätta allting, Gud, som är trasigt, Jesus. Jag prisar ditt namn. Tack, himmelske Fader.
Tack Jesus. Tackar också Jesus för det vi har fått höra, att du också bryr dig om våra vardagliga liv och det som vi går igenom varje dag, Gud. Och du ser här att Sven vill att vi ska stå med honom och be för hans ekonomi. Så vi bara står med dig Sven just nu. Och vi bara ber om ett under för din ekonomi. Vi bara ber att din ekonomi ska föröka så att den ska vara stabil. Tackar dig Gud för att du bara förser Sven med allt som han behöver. För du är Herren, våran försörjare. Så vi bara tackar dig för att det är ett av dina namn. Herren, våran försörjare. Tackar dig, det är... Du är till för Sven. Så vi bara förlöser nu alla medel som han behöver för att kunna leva och ha övernog i sitt liv, Gud. Jag bara tackar dig för att du bara ger honom goda gåvor ifrån himlen, Gud. Jag förlöser det över honom. I Jesu namn. Där ringde in en kvinna som har en svår artros. Värken i höften är olidlig. Hon har svårt att sova. Så hon vill ha förben för att kunna sova och slippa vakna med svår värk. Herre, du känner till den här kvinnan. Herre, du vet hennes smärta. Du som är smärtornas man. Du som bar all smärta, alla sjukdomar bar du på korset. Tack att det finns helande för den som tror. Herre, du ber jag dig att du möter den här kvinnan med den här svåra artrosen. Du vet hur det är att ha ont ända in i märgen. Herre, jag ber dig att du rör vid henne. Lindra hennes smärtor. Jag ber dig också att hon ska kunna sova gott på natten och vakna. Och kunna få igång sina leder. Herre, tack att vi får tro på dig, att du är en helande Gud. Du förmår. Du kan göra långt mer än vad vi kan be eller tänka. Tack att du ska välsigna den här kvinnan med helande. I Jesu namn vi ber. Amen. Tack Jesus. Anna-Lena, vill du be för Gunnel? Gunnel? Hon skriver att be att min syn blir bättre. Var på läkarbesök idag och har glaukom. Och sen är det även en till person här som har ringt in för laserbehandling av ögon. Så att det verkar vara flera som har problem med ögonen. Ja, Gun och Gunnel. Och den andra vet jag inte vad den heter. Nej. Men Fader, bara tacka dig Fader för att lyfta upp de här två kvinnorna inför dig Herre. Och Gunnel speciellt här nu. Jag tackar dig Herre för att du är Herren, hennes läkare. Du är Jehova Rafa som är läkaren. Jesus, jag tackar dig för att du, Gud, möter med henne och att hon får sin syn tillbaka, Jesus. Att den ska bli perfekt. Herre, jag tackar dig för att bara lyfta upp henne, Jesus. Och vi önskar henne allt, att hon ska bli verkligen helad, Jesus. Fullständigt helad i sina ögon. Tackar dig också för den andra kvinnan, Gud, att du helar också henne, Jesus. Tackar dig himmelske Fader för din nåd över de här två kvinnorna, Gud. Du kommer med läkedom, Jesus. Tackar dig himmelske Fader. Tackar dig. Du välsignar dem, Gud. Kom med läkedom, Jesus. Tack himmelske Fader. Tack, Jesus. Vi också får lyfta upp den här personen som har värk i sina käkleder efter en operation i munnen. Gud, vi bara tackar dig för att du bara rör just nu vid varje led i munnen, i käkarna, Gud. Tackar dig för att du bara löser upp det som behöver lösas upp, Gud. Att du frigör, Gud. Jag tackar dig för att det ska läka med hast. Också nu efter operationen, det som behöver läkas, Gud. Tackar dig för att det ska bli liksom ett perfekt resultat efter den här operationen, Gud. Att du har använt läkarna och läkarkonsten så som... Precis som du vill, jag bara ber nu att det ska läka fullständigt i den här munnen i Jesu namn. Bara ber om det i Jesu namn, i Jesu namn. Ja. Så har vi Elvira som också mår väldigt dåligt här, som skriver in till oss. Så Rode ville bara lyfta upp Elvira. Herre, jag tackar dig för att du känner till Elvira. Herre, för dig är allting klart och uppenbart.
Du ser och du vet allting. Ingenting är fördolt för dig. Du vet var hon finns. Du vet vad hon kämpar med. Herre, låt henne få uppleva att hon är inte ensam. Låt hon få uppleva att du står vid hennes sida. Och du vill lätta på hennes bördor. Herre, jag tackar dig för att du just nu rör vid henne. Du älskar henne så högt. Tack att du älskar henne så högt. Du gav ditt liv för henne. Herre, jag ber att du ska ge henne nytt mod. Nytt livsmod. Ge henne glädje och tacksamhet över livet. Herre, du kan förvandla hennes situation från djupaste sorg och nöd till glädje. Tack för Herre, tack att det finns en väg bort ifrån mörkret. Tack att den går genom dig, Jesus. Därför att du är vägen och du är sanningen och du är livet. Tack Jesus. Vi ber i ditt namn, Jesus, det starkaste namn som finns. Tack att du förmår. Amen. Amen. Tack Jesus. Jag känner er fria också om ni känner att ni vill be för någonting särskilt. Jag tänkte på min son. Han ska opereras i så här, vad heter de här banden som... Korsband, ledband. Ledband, ja. Mm. Tre stycken är av här på den sidan och en på den andra sidan. Jag ber för honom. Så, ja, ska jag be? Tackar det. Tack Fader, jag bara tackar dig Fader för att du vet att Patrik ska in och opereras snart Fader. Och jag tackar dig Fader för att det ska bli en bra operation Herre, att det ska lyckas med operationen. Tackar dig Herre för att han ska slippa smärta och verk efteråt Jesus. Jag tackar dig himmelske Fader att du ska hjälpa honom Gud också att klara sig. Han ska ju bli sjukskriven Herre och kanske inte kan röra armen Herre, den ska vara i mitella Fader. Jag tackar dig Jesus för att du har hjälp för honom Jesus. Jag tackar dig Fader att han också ska ha tålamod under den här tiden Herre. Att han inte ska tappa tålamodet Gud utan det ska gå bra Gud. Och han ska inte behöva äta en massa läkemedel Gud utan han ska, det ska kunna gå bra Gud, att han ska slippa den här smärtan Jesus. Obehaget Gud, jag tackar dig för att du välsignar honom och håller din hand över honom. I Jesu namn. Amen. Om du sitter och tittar som har problem med din hälsena på något sätt så bara ber vi just nu Jesus att du kommer och rör vid hälsenan, att den ska läka Gud. Tackar dig för att vara en som är problemet runt häl och hälsena. Så bara ber vi att vi förlöser helande just nu. Jag förlöser helande till din hälsena ifrån himlen. Och ta emot det just nu. I Jesu namn. Om du också sitter och känner att du, vi bad för det tidigare, men också om du känner att du har fruktan liksom för framtiden. Och ja, man går med rädsla liksom också. Det står att se det inte oroligt omkring. Se det inte ängsligt om. För att jag är din Gud och jag upprätthåller dig. Och jag för dig fram. Så att jag bara tackar dig Jesus att vi får bara binda den här rädslan Gud. Få tala till den här fruktan att ge vika. I Jesu namn. Jag tackar dig för att du är större. Att din kärlek driver ut all rädsla. Din kärlek driver ut all fruktan. Jag tackar dig för att man inte behöver se sig oroligt. Du behöver inte se dig oroligt bakom och liksom saker som du har varit med om och ta med dig in i framtiden utan att Gud vill sätta dig fri från det. Så jag tackar dig för att du bara får hugga av bindningar, felaktiga bindningar av, också av rädsla och tankar som har liksom kommit med ifrån trauman, från barndom eller jag bara tackar Jesus för att du bara sätter fri just nu. Du kommer att sätta personer som tittar här fri just nu från trauman och från saker som binder Gud. Jag bara tackar dig för det i Jesu namn. Kommer din frihet Jesus. Kommer din frihet just nu Jesus.
Ora la sikiria la manda la masorene ne la manda. Ora la rabasha la landi masukira. Herre, jag ber för människor som väntar på besked ifrån läkarna. Och de oroar sig för framtiden. Herre, du vet de som har pågående cancer. Och inför varje röntgen så oroas de över att det ska ha blivit metastaser och spridning. Herre, vi ber för att cancersvulster, de ska krympa, de ska försvinna. Herre, låt dem inte ta över i kroppen och bryta ner. Herre, vi ber dig i Jesu Kristi namn att du gör under. Du har hört böner som har ropats dig just för den här situationen med cancer. Tack att du förmår. Tack att du förmår göra långt mer än läkarna kan göra. Vi tackar dig för läkarna och vetenskapen. Men Herre, du har en ännu starkare kraft. Din helande kraft. Jag ber dig, Herre, att du rör vid människor som är just i den här situationen med växande cancer. Jag tackar dig för att du finns vid deras sida. Tack att du är hoppet som vi får hålla fast vid. Amen. Jag också på dig som kanske sitter och tittar och du kanske inte alls har någon erfarenhet av de här vittnesbörden som, eller en relation med Jesus. Men du kanske vill ta emot honom i ditt hjärta och du vill säga ja till honom. Anna-Lena, vill du be en bön så att man får följa med i en frälsningsbön? Ja, Herre, jag tackar dig för att du känner människor som tittar på det här och som önskar få bli frälsta, Jesus, få möta dig, Jesus, få en relation med dig, Gud, få en förvandling i sitt liv, Herre, få bli upprättare, Jesus, helade i sitt psyke och sin själ, Herre. Jag tackar dig, Jesus, och kanske till din kropp också, Gud. Jag tackar dig för att du är Herren deras läkare, och du är en Gud som kan göra mirakler och under, Herre. Du är den vi kan gå till, Jesus. Och jag bara ber, Herre, att om det är någon som vill bli frälst, så ber jag, Gud, att de ska kunna be den bönen, Herre, att ta emot dig i sina hjärtan, Jesus. Och du är den som förvandlar deras liv, Jesus. Så jag tackar dig, Jesus. Jag tackar dig, Jesus. Tack, himmelske Fader. Du känner de människorna, Gud. Du känner varenda kotte, Gud. Tackar dig, Jesus. Tackar dig, Jesus. Du som vill bli frälst, du kan bara säga: Jesus, kom in i mitt hjärta. Jesus, och fräls mig och förvandla mitt liv. Hjälp mig. Så kommer Jesus att komma in i ditt hjärta och hjälpa dig. Amen. Ja, Natasha skriver här också att be för min dotter som ligger på psyket och mår dåligt, att Jesus är med. Så Gud, vi bara ber just nu, Jesus, att du bara kliver in där på sjukhuset just nu till Natashas dotter. Jag tackar dig för att du finns vid hennes sida, men jag ber också att hon ska få känna din närvaro, att hon ska få möta dig där när hon ligger nu på sjukhuset i Jesu namn. Jag tackar dig för att ditt namn är större än psykisk ohälsa, ditt namn är större än allt som plågar, än varje plåg och ande, Gud. Vi bara får tala till varje plåga att lämna Natashas dotter i Jesu namn. Jag tackar dig för ett sunt sinne, Gud. Jag tackar dig för kärleken ska bara bryta igenom varje mur i hennes liv, Gud. All fruktan får gå. Natashas dotters liv, vi bara tala till all fruktan att släppa sitt grepp för namnet Jesus. Jag tackar dig om ett gudsmöte. Tackar dig för din närvaro just nu, och din övernaturliga frid ska bara komma över Natashas dotter just nu. Vi bara förlöser din frid över hennes liv just nu i Jesu namn. I Jesu namn så bara ber vi om det. Tack Jesus, tack Jesus. Tack Jesus. Och så har vi här också Peter, trebarnsfar, som med långt framskriden cancer. Gerode, du kan få lyfta upp honom, Peter. Herre, vi ber för Peter. Du vet hans situation.
Tack att du har makten i dina händer. Herre, vi ber dig att du rör vid honom. Vi ber dig att du helar. Låt honom få uppleva en helande ström i sin kropp. Herre, vi ber för hela familjen. Vi ber för barnen. Tack att du har en omsorg om hela familjen. Tack Herre att du vill hjälpa. Tack att du kan ge tröst. Du kan ge glädje mitt i svårigheterna som deras pappa måste gå igenom. Herre, vi ber dig att du ska ge kraft. Tack Jesus att du är undrens Gud. Tack att vi får överlåta Peter i dina händer. Jag tackar dig att du hör denna bön. Amen. Mm. Och Anna-Lena, vill du be för Jasmin som skriver, be snälla för min familj och visa vägen jag ska gå. Nu står det mycket omkring med motgångar och det känns så övermäktigt och ångestfyllt. Be att ordna sig och att hjälpa och få mig att hjälpa. Att hjälp mig att lita på Herrens kontroll. Jasmin. Ja, Fader, bara tacka dig för att lyfta upp Jasmin inför dig, Herre. Tackar dig Jesus för att du är den som stillar stormarna. Tackar dig Herre för att du Gud hjälper henne att kunna se på dig Herre. Lyfta blicken och se på dig Jesus. Och jag tackar dig Herre för att du ordnar upp allting Gud för henne. Och att hon får veta vilken väg hon ska gå och vad hon ska göra Gud. Du har hennes framtid i dina händer Jesus. Jag tackar dig himmelske Fader. Jag bara prisar och ärar dig. Du är en god far som älskar henne. Du älskar Jasmin och du vill henne allt gott, Gud. Och jag tackar dig, Herre, för att du tar dig an henne. Du håller din hand över henne och du leder henne på dina vägar. Och du stillar den här stormen runt omkring henne, Jesus. Jag tackar dig, himmelske Fader. För du beskyddar och bevarar henne, Gud, från allt det onda, Jesus. Jag tackar dig Herre för hon får ordning i sina tankar Jesus. Ordning i sin själ så att hon kan höra dig Jesus. Hon kan höra din röst Jesus. Att du stillar hennes tankar också. Och hennes liv i Jesu namn. Amen. Amen. Vi bara lyfter upp dig Tanja också. Gud vet vad du går igenom just nu. Vi bara tackar dig Jesus för att du bara rör vid Tanja där hon är just nu. Jag bara ber om din närvaro. Att du bara fyller henne just nu. Bara fyll henne med din kraft. Fyll henne med ditt liv. Fyll henne med din frid, Jesus. Som övergår allt förstånd. Bevara hennes hjärta och hennes tankar i dig. Tackar dig för det, Jesus. Vi ber också för Tanjas dotter. Och den här rättegången som kommer. Jag tackar dig för att din sanning ska råda och regera, Gud. Jag tackar dig för att du är barmhärtig och nådig Gud. Jag bara tackar dig för beskydd för hennes dotter på alla sätt och vis. Blodets beskydd i Jesu namn. Jag tackar dig också för Anna som vi får lyfta upp. Jag tackar dig för att du omsluter henne. Du är med henne och alla hennes relationer Gud på olika sätt. Jag tackar dig för att du bara ser varje tittare just nu. Att vi bara får omsluta varandra i bön. Jag tackar dig för att två eller tre kommer överens om något att be om. Har vi fått det av dig Gud? Jag tackar dig för alla de böner som vi har bett. Alla de människor som sitter och tittar just nu också som vill ha ett vidrörande ifrån dig. Så jag tackar dig Jesus för att du bara rör vid dem just nu. Jag bara ber om din frid som övergår allt förstånd. Och ska komma till dem just nu och fylla deras hjärtan och deras sinnen just nu Gud. Jag tackar dig för din närvaro. Jag tackar dig för att de ska få sova gott. Och bara vandra i din frid Gud. Tack Jesus. I Jesu namn. Amen. Amen, amen. Då vill jag bara säga stort tack till Anna-Lena och Rode. Tack för den här kvällen. Och ett stort tack till alla er tittare som har följt oss den här kvällen. Hoppas att ni har fått med er någonting av tro. Och att ni har fått se Jesus ännu klarare. Han är med dig. Han kommer inte lämna eller överge dig någonsin. Utan han står fast och han är trofast. Och han följer dig. Alla dina dagar. Så Gud välsigna dig och vi ses igen snart. Och 19.00 imorgon så är det Sverige Live igen. Så tuna gärna in då också. Gud välsigna dig. Hejdå.